Jag fick så mycket skit av Ville Valka och igen när han gästar vår podd för att vi ville synka sådana gånger sa så att men man bara lägger det rätt ljus. Ja, när man är tre personer det är det extra svårt att veta. Ja, det är ju, men jag menar ju på med det där med att det, dels så. Ja, det finns ju många saker jag menar med det där med, med synk så, som är oklart, men eh, men jag tänker Ville för de har ju Marcus klipper deras podd också. Så. Ja, jag vet inte. Jag, Marcus Filip, kommer ju att höra det, det här, så det jag kommer ju i... få svar. I sju års tid räknade jag och Filip i alla fall. Ja. Jag tycker det är smartare att räkna ner dem innan man startar. Alltså om vi säger så, här, vi trycker på rec på Ja. Ja, nej, precis. På det. vet inte när. Nej. Ja, men, men då presenterar jag och så säger jag... <skratt> <skratt> Bra! Det här var en presentation tycker jag. Daniel Richter. <skratt> <skratt> Tjena! Hej! <laughs> Hej <laughs> <laughs> <Hey, cool skratt> hey, Josef. Det, det är jättebra med mig. Eller jag hörde inte vad du sa, men det var kul jättebra. att se det, jag ser dig. <laughs> Det är jättebra. Vi, jag, jag tänkte på det före vi, vi. Vi har inte träffats på. Typ exakt fyra år tror jag nästan. Nej fyra år. Det var när jag och Jol var hos dig. Ja oh, men gud, och jag ja, det är för länge. Är det? det var precis. Alltså, det kan nästan vara på dagen så här 22. När vi spelar in det här. 22 oh, januari jag säger 22 januari nu så får vi veta för det kommer inte. Det kommer vara lite fördröjt släpp eh, datum. Ja, är det är alldeles för länge. Det var en väldigt trevlig dag när ni var här. Det, ja. Sådana dagar skulle man ha fler av. Och sen tror jag att vi pratar under pandemin. Vi pratar i telefon ett par gånger, men det är mest vi har chattat. De ja, precis. Och det, chatt är, det är bättre än ingenting, men det är väldigt långt ifrån ett, ett samtal på riktigt. Men sen, sen tror jag att framförallt ifall man är mig, om man har pratat med mig och träffat mig några gånger så är det lättare att chatta med mig. För Jag får höra ja, men... att jag är väldigt oklar person jo. i chatten. Jo men så är det väl alltid, liksom, att är, man kan läsa in rösten lite mer bakom. Men det är ja. något annat. Så det här var det hög tid för. Ja. Så trevligt att få snacka med dig. Och vi Vad ska, ska vi prata om idag? Vi ska, vi, ska prata om, eh, vi ska prata om att komma igång och träna, för det är något du och jag är duktiga på. Att komma igång ja, eller ja. jo. Det är inte <laughs> duktiga på många att aktivt träna. Men, men... men du tränar i alla fall på riktigt ju. Ja, periodvis så gör jag det periodvis fläckvis. Ja, jo, men visst. Sen lattjar jag på mina på mina, om man ska kalla det så på, på sina håll. Och vad heter det? Jag tänker på det, för nu är det ju jättemånga. Jag tror alltså det är dels nyårslöften på att man ska komma igång oavsett och en nystart nytt år. Men jag tycker att alla vart jag än pratar med folk så har alla legat i långvariga sjukdvaler. Jo, men det har varit mycket förkylningar utspritt över landet känns det som och så är det även liksom det här alltså helgdagssäsongen. Ja. Så det blir ju så liksom. Och du har ju också varit väldigt drabbad. <laughs> ja, både det ena och det andra. Ja. ja, det är mycket förkylningar och skit och liksom, men annars så det på det stora planet så är det med bara den här pågående liksom balansen mellan jobb och familj och träning och allt sånt där och försöka bestämma var i priolistan ska man peta in det ena eller det andra. Varför? för du har ju? Egentligen sedan du började styrketräna så har du, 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 det, har ju, det har ju tillkommit. Ja, precis. Jag hade två år av styrkelyft utan barn. Ja, och även jag tänker styrketräning generellt. Alltså utan barn och sen, nu har du tre barn. Mm. Eh, och du är gift och hus. Har ni, bor ni kvar i samma hus? Ja, menar, Vi har varit här ganska länge nu, sen ja. 2015 tror jag. Ja, för, för jag vet inte om du pratar fram och tillbaka om det där. Ja, nej men det är väl. Men och det, du tränar ju liksom ju nästan ute i garaget då. Så, så du yep. har ju, det där är ju också någonting folk, oj, om jag hade hemmagym vad jag skulle. Ja, titta. precis. Det är liksom, jag har ju hund och många säger oj, hade jag hund då hade jag också gått promenad. nej. nej det, det är ju så här, det är ju, det är ju jättemycket bättre än <laughs> ingenting. Men det är ju inte det som är liksom det hindrande eller hur man ska säga. Nej, alltså, för den som, jag, är, den som verkligen vill träna tränar ju i ett kallt rum liksom. Ja, ja verkligen. verkligen. Så, det, så det är klart att det, det är en jättelyx att ha det och jag tränar förmodligen mycket mer tack vare att jag har det än om jag inte skulle ha det. Men, men det är fortfarande skillnad, alltså, jag minns, jag och Filip snackade om det här när vi poddade för något tag sedan, att jag, jag tror vi tog, uh... gud vad heter han nu, starka pågen i 105an, Emil Nordahl? Ja, ja, Emil ja. förlåt, jag kan släppa. Det är skillnad förmodligen när han är mitt i sin VM-satsning och går ut i sitt garage kontra när jag går ut där och har 20 minuter på mig för liksom, nästa möte. Något så här. Det är skillnad det är liksom inställningen i inställningen i vad man gör när man går ut i sitt garage. Liksom. Att det, eh, man, kan, man kan ha samma så här, fysiska förutsättningar men det är viljan eller motivationen det är den som gör det stora skillnaden. Det. Liksom. Det där tror jag som du säger sätter verkligen huvudet på spiken. Jag har valt att börja använda mig av ordet intention. Ja. Jag försöker beskriva det och det är intentionen man gör någonting. Som du säger, har man 20 minuter och jag sitter ju liksom delvis då i. Jag tränar ju också i garaget ibland och det är VM eller BM, och då är det så här. De passen är. Inte ens nästan svåra att göra vill jag hävda. Nej. Eller utan det är ganska tydligt för mig varför jag ska göra det här passet och det där är också en sak som jag vill ta kanske delen som vi pratar om. Jag tränar, men man kan dela upp min träning att vi har. Vi har bänkpress. Som är elitsatsning. Sen har vi övrig styrklyftsträning som är hobbynivå ja. och sen har vi att jag också håller på med liksom löpning på liksom motionärsnivå ja. och alla de här är liksom vad olika kategorier hamnar i och där blir det så att. Dess, eh, styrketrä alltså bänkpressen och det den blir verkligen. Jag tycker om att göra allting, men det, det blir, jag tycker många målar upp den här bilden som är lite satsen av att oj, det, det är så tufft och jobbigt. och ins Men det är inte riktigt därför man gör någonting man verkligen vill, som du dessutom är bra på. Ja. Det, det, det blir lite som att du är, kanske jag vet inte om man ska jämföra med, men som alltså, om du är artist och ska uppträda och sen alltså, ja, det, det är ju kul. Folk uppträder, ja. alltså. så det är, det är... också. Ja, ja. Det är Väldigt bra att lyckas få det kul, eller i alla fall känns väldigt meningsfullt om man ska göra någonting väldigt, väldigt mycket. Mm. Jag får med Nils van der snackar mycket om det, att just för hans del så var det väl hans stora nyckel för att kunna träna jättemycket. Det var väl att han lyckades kläcka varför han skulle göra det liksom. ja. och då, då blev det lätt att ja. träna åtta timmar om dagen, eller vad det var. Och det där tror jag också som du säger, en jätte... och det där får jag fråga vissa ibland, som är... man ser att de är på gymmet mycket tid, men lägger väldigt låg effort. Och då frågar jag varför är du här? Vad vill du med det här? Äh. och om jag vill det här och okay. är det något du vill eller gillar du idén av att åstadkomma det? För det är två väldigt olika saker. Äh. Äh. Och, och har man då? Då kan det vara väldigt svårt. Men vet man för det är som så här som går jag ut i garaget ibland så kallt som nu kan det vara minusgrader och, och man ska göra något i mitt fall. Någon så det som säger, det är inga problem för jag vet varför jag gör det, och det är äh. mer. plus att man är duktig på det alltihopa. Det kommer saker till. Ja, men det hjälper allting. Man, är... man känner sig kompetent då liksom. Ja, och jag använder det exemplet att återkommande ifall jag vill gå, ifall det kommer en film på bio jag vill se. Då vill jag jättegärna se den. Jag kommer se till så jag har tid att planera för det här och ja, just det. mitt godis alltihopa. Och jag är väldigt dedikerad i det ja. arbetet för att få för att se den filmen och skapa möjligheter. <laughs> sällan möjlighet du det. planerar så väl. <laughs> ja, det sällan jag planerar så väl. Och det är ju samma sak. Jag gör ju det för att jag vill någonstans. Ja. Att det är kul, och, och, men så kan jag inte ha tid alltid att gå på bio och det är ju för att då finns inte förutsättningarna. Men jag kan och samma sak är ju med träningen egentligen, men där jag tycker att man glorifierar eller målar upp träningen mycket mer än vad det behöver vara. Förstår du lite vad jag. Men... Ja, jo, men absolut. och det, Sen tycker jag återkommande är att folk blandar ihop motivation och inspiration. också. tycker jag också. Att du, du kan se ett häftigt YouTube-klipp och bli inspirerad att ja. gå ut och träna. Men din grundläggande motivation är den som heter träna tränar oavsett. Det... det är ett avsnitt för då när ni var alltså, frekvent poddande. Vet du vilket nummer? Du pratar tydligt om det och kan väldigt, jag tycker du sätter, du boxar in det väldigt bra. Du sätter... Ja, men, smätter, du, som, du som vissa det, säger då. att man... Man behöver inte vara motiverad för att borsta tänderna. Man gör det ändå. Nej. Det tycker jag är helt fel. Man gör det ju ändå därför att man är motiverad. Ja. Motivationen är att liksom ha en bra ja. munhälsa och liksom att inte den ska förfalla fullständigt. Sen har man också en bra vana av att göra det, men det är en annan sak. Man är motiverad att borsta tänderna. Däremot är man extremt sällan inspirerad att borsta tänderna. Det kanske är om man klämt ett kilo godis på en byrå och då kan man bli ja. lite inspirerad att borsta ja. tänderna. Ja, Nej, men precis. precis. Och det, det, men det, där, det där är också som ibland så använder man Eh, bra exempel fel. Ja, <laughs> men lite så. Eh, och en, så. En jag... pet hos mig. <clears throat> ja, och, och ifall vi tänker då med träning, man vill träna, man har framför allt och det, det kan ju ses, jag tänker dina utifrån. Ju dina förhållanden för en oinvigd ses som optimala för du jobbar hemifrån, egenföretagare, ja, du har tre barn, men du kan ju få till, men jag vill ju hävda nästan att för det, det nu har jag ett barn och jag märkte att det var okej. Pappaledighet är ju något som halvt som halvt inte existerar riktigt egentligen. <här>, och, och med tre barn så blir det liksom ännu en grej och träningen blir ju eftersom du allt om du skulle vilja så skulle du kunna jobba hela tiden. Ja, men visst. Det du stämplar ju inte in och ut och det är ju en välsignelse liknande förbannelse. <här> Absolut. <här> Och så, så det gör ju nödvändigtvis inte att träningen blir, blir lättare, tänker jag. Nej, för min del så tycker jag att det som är flaskhalsen, eller ibland är väl tiden flaskhals till viss del, sen går det ju alltid att hitta tid, men det, det som liksom begränsar mig är nog mer någon slags mental energi eller så här att har jag lagt massa energi på jobbet, jag vill ha energi kvar till familjen, då, då kan jag inte tumma ut hur mycket som helst i Nej. träningen upplever jag. Eller att, det, eller att det inte finns något kvar riktigt. Det, det, det är en begränsad mängd saker jag orkar fokusera på samtidigt. Sen kanske det är bara lathet också, det är svårt att veta ibland vad som är att man är lat och borde skärpa sig. Eller att det faktiskt ligger något i det. Ja, det är rätt att kylla lite nu, liksom, för annars så blir det för mycket. Det där är väl alltså dels. Jag tänker så här som du beskriver Du du vill spara energi åt alla håll och kanter och jag tänker att som du ser är det relativt eller vad det? Är, det tänker ju många gånger, det är bara att ta sig i kragen och köra så kommer det släppa. Men då har man ju också den här. Vart någonstans kliver man över vad som man då kallar för utbrändhet? Ja, man, där man lägger mycket energi i många burkar samtidigt. och ja. risken är att man inte vet vad gränsen är för man har gått över och då är det inte så bra. Heller. Nej, speciellt inte en sån sak för det är liksom en process. Ja. Man inte... så, så, så det där är ju också någonting. Men, men när ofta på dygnet infaller din träning? lunch nu med. Ja, lunch. Det är vid lunchtid för det väntar jag tills alla barn är hämtade från skolan och sånt. Då är det väldigt sällan det inte blir av för då är nästa öppning typ när de är nattade och då är man jättetrött och man börjar gå ner i varv liksom inför kvällen och så då är det stor risk att ja, men jag hoppar träningen så det. Men gör det vid lunch, då blir det av. Mm. Men då, då nallar jag lite av jobbet då, ja. däremot så är det gött att röra på sig lite under beståndet. Jo, och det är det som du säger för det där kan jag märka också. För jag sitter ju också bara vid, vid datorn egentligen ja. och är stressad och vill göra saker och det finns hela tiden. Och, något jag märker är att min, och det här finns ju väl saker som halvt backar upp om man vill, att man bryter och gör någonting då kan vara helt annorlunda, eh, men kanske ännu mer fysiskt stimulerande. Den ja, just. Släppad, och för då kommer man tillbaka med energi, för det kan jag märka sitter man ju, det kan nog alla relatera till någon, man, har suttit. man gör någonting och det bara tar stopp. Det händer inget, det, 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 kreativiteten är låg, man, det, är liksom bara, det blir fel och det blir dåligt. Och tar man bara en paus, det här uttrycket sover på saken, det finns ju någonting med det och i det. Oh ja, jag har en yeah. stor eh, troende till att sova på saker och ja. eh, ting. Och jag fattar liksom inte det. Jag tror det där är en sån här sak man inte fattar förrän man upplever, för att, men det händer ju inget om jag sover på det. Men man liksom får en omstart någonstans. Och, och, ja, och där är det är en massa. Det, där, det där snackar sundforskare de om också. Alltså, det, du börjar med när du är så här vaken. Du bara samlar all information. Du brottas med problemet eller vad det nu är. Och sen när du sover så, så släppnar du av allting bara så lägger sig på plats liksom. Och där tror jag dels men Men något jag tycker, alltså bara. Jag kan tycka om att bara promenera, så ut och lufta men även. Det älskar jag också. Nå, det är något... så bra. Och jag vill inte. Alltså, jag gillar ju inte stressade promenader. Nej, jag inte. Är. Det ska in power. Nej. Och eftersom då är det så här. Ja, men jag vill bara gå. Vad har du blivit ja, till? Jag blir omgådd av pensionärer. Ja, det är så Eller så att helt... jag ut och går och så ser jag någon och bara så här kan tänka att shit vad det där såg långsamt ut. Men så kommer jag inte i kapp heller. Så bara, men hur ser det ut när jag ja. går då? Ja. Och, och jag tror ju alltså så här. Man kan gå av flera anledningar. Man kan gå av motion, Alltså vill man motionera, ja, men då kanske man måste ha, Men vill man bara gå för att gå och andra liksom aspekter, det är som eftersom jag, löptränare också springer så här, men när jag springer då är det ju för att motionera, även fast min löpning också är jag föredrar att ha det väldigt lugnt. Yeah. <laughs> så, så är det så här, men jag vill bara gå. Ja, men. Om du vill Det var men... det är flera filosofer som har gillat promenader. Nietzsche var väl en av dem. Jag tror det var han som sa något i stil med att de promenader jag pratar om har inga liknelser med träning eller motion. Nej. Något sånt där sa han. Så, sådana promenader är min favorit också. Ja. Nej, men så jag, jag tror det med det så vill liksom den här lunchträningen du bedriver tror jag är väldigt eh, bra för du hinner också jobba. Du hinner få momentum och allt upp och du hinner kanske börja tappa fart. Ja, men det, det, det är väldigt bra. Rätt? Men det är ja, det är nackdel eller så här. Det, det där är ju en sån jättefördel med att ha garagegym För det är så lite omställningstid. Det går jättefort ut och träna och så vid den här tiden på året. Är, man är 20 grader från att svettas liksom, så att man måste inte duscha direkt efter heller om man vill sätta sig och jobba liksom. Men så där är ju garagegym helt underbart att det är väldigt praktiskt liksom. Sen så om man då så här ska fortsätta leta ursäkter så är det så här att ja, det hade varit kul att ha träningskompisar också som man lyfter mer liksom. det är, Jag lyfter 10 procent mer om man tränar liksom, på en styrkelyftsklubb med någon. Alltså, när du säger 10%, är det något du upplever själv? Liksom, ja, ja, men visst. Alltså det är... Du, du är, för det där, är, jag, jag ser ju vissa har det där och vissa som pratar om det, de tävlar, att det liksom blir helt annat. Och jag har ju inte det där alls. Du tränar ju så himla ofta med folk med. Så det, ja, jag, jag gör ju det nu, men jag har ju tränat också förr. Ja. I ett och ett halvt år tränar jag ju bara själv i mitt garage, eh, Och då var det liksom, som du säger nu, nu har det gått många år, men det var liksom det fanns, Och ibland åkte, var jag på något gym och så, jag upplevde den ja, största skillnad. Jag hade inte det problemet alls. Och sen vet jag inte om det är... Alltså dels kan det vara en läggningssak hur man är. Eh, men sen, jag vet inte så här, mycket om, om så här, springa mycket ensam, jobbar upp den saken också. Jag ja. vet inte, men, men det kan vara, ofta är det ju många bäckar små som leder till någonting. Men, Eh, det där har jag liksom inte. Vi säger som bara ta ett exempel. Så när jag skulle bänka 250 kilo första gången eller enda gången. Eh, då var jag ju senast gång senast gång. Då var, då var jag hemma, fick för mig att göra det var väldigt hastigt. Lustigt. Jag tänkte att jag tänkte att jag är ju stark, för 250 och gör det på gymmet och då ser jag ju att folk Vi har en chatt då i klubben lyftare som skriver när de ska träna och då ser jag när folk skriver att de ska dit. Så när jag sitter hemma så säger, Oj, då börjar folk skriva om det klockan var 12.30, 13.30 börjar de skriva att de ska till gymmet. Så jag skyndar mig till gymmet ja, ja. och gör det före folk <laughs> kommer dit, för jag vill vara i fred. Ja. Sen, kan, sen tror alltså, jag jag att fler säger som dig och när man kollar på även studier och så, så ser man att när folk är påhejade så levererar de. Ja, och rätt mycket mer kan det vara också. Mm. Så det där... jag, jag gör det bara det barnsligaste möjliga skälet att liksom, jaha, Johan lyfter så mycket, då ska inte jag vara sämre. Liksom. Nej, men jag, tror, jag tror det hjälper även liksom, ja, men mycket, det, jag tror att i, i brett och stort för gemene man finns det absolut hjälp till det även för mig själv också på sikt. där man, man själv hela tiden kan man ju såsa till. Men hur mycket tid lägger du när du går ut i garaget? Hur, jag, tror snitt, eh, alltså jag loggar ju alla passen i appen och det är, jag tror det är 40 minuter snittpasset tror jag. Som jag gör där och med skivstång, men sen blir det mycket så här utspritt under dagen. Liksom. Alltså några armhävningar där och någonting där. Liksom, du är ju mycket eh. för armhävningar generellt. Ja, men det är också bara för att det är så sjukt praktiskt. Liksom. Mm. Att det, det är bara att lägga sig på marken och göra det. Liksom. Det är ganska så här lagom tungt för mig. Så, att, så why not? Liksom. Nu testar jag lite med det. Oj. Alltså för, först vill jag bara säga hela grejen med att armhävningar pistar så koncept. Jag är ju väldigt mycket för det. Jag gillar det. Jag predikar det väldigt mycket, väldigt dålig på det själv. Att göra de här enkla övningarna i vardagen. Ja, men så, äh, tränar man mycket annars så behövs det kanske inte. Alltså, om, om jag kommer in i en period med väldigt bra bänkträning, att jag gör det, säg tre rejäla pass eller fyra pass i veckan, då brukar armhävningarna falla ur för att de behövs inte riktigt eller kan bli för mycket eller så. liksom men annars så jag gillar jag ju mängdträning mer än vad jag gillar få hårda sätt. Alltså min, min personlighet bara tycker om det bättre liksom. Så att det, jag gör hellre massa, massa armhävningar än några jättejobbiga sätt liksom på gott och ont. Och sen säger du också armhävningar lite så här blygsamt bara för att kanske jag sitter där. Det är tungt för mig, men jag tycker att armhävningar är tungt för alla. Det har bara hur du vill göra dem. Ja, jo, men eh, alltså, så här, Hela vägen ner, gärna stanna en kort ja. stund. Och hela vägen upp, liksom. det, det är en otrolig skillnad. Ifall man tycker man är för bra för armhävningar så är man, ett värd, alltså, där man så här, inte ens en på miljonen. Det <laughs> vill jag säga, eller så gör man fel. <laughs> vi hade på, när jag var konsult fortfarande i, i teknik, alltså byggteknikbranschen, så hade vi, det var en armhävningstävling på kontoret var det en period. Och då tror jag att när jag tränade mina armhävningar hemma själv, kanske jag gjorde, ja, men så här, 20 hade jag svarat för mig själv, klarar jag. Men där, vann jag den tävlingen med 55 och då kunde jag sluta för att ingen hade gjort mer. Liksom. Ja. Får jag bara titta hur gör de och. Ja, precis. Och jag vet, det var en period i mitt liv att träna upp mig för att göra hundra armhävningar så gjorde jag det så hade jag bakat av det. Men som jag väljer att göra armhävningar idag, visserligen med en twist på att jag ska använda liksom skulderbladen och muskulaturen kring kring rotatorkoff, eller på ett annat sätt och seratus. Så då blir men det ju så här. Alltså jag, jag vet ju inte när jag gjorde 20 armhävningar sist, för jag, jag väljer att göra dem på. <laughs> det är så här, Och jag har ingen ambition om att göra mer än 20 armhävningar. Nej. Har du kört några enhandsarmhävningar? Nu? Har du provat det? Eh, ja, jag kan göra det på ena armen och det lärde jag mig alltså, tidigt. För jag hade alltså, så här, rockig parboa ja. <laughs> anledningar. Så, men jag kan göra det på en arm och det var så här, du vet, jag kunde inte. Och jag har ju liksom lyckats lära mig. Ja. Så knep, för jag kunde väl knappt göra tio vanliga armhävningar när jag lärde mig ja. en armhävning. Det är, det är, det är något bra. väldigt märkligt med Precis, ena. Hela balansen så här ja. för och inte ramla och sånt. Så jag, jag kan göra med på en, nu vet jag inte vilken arm det jag kan på inte, eh, men, men jag kan göra på en arm men inte den andra. Sen har jag Nej. aldrig gjort en ärlig ansträngning för jag blir så här, bara, men jag orkar inte försöka. det, men, men, men det är också en sån här sak man kan, det är lite som masselaps. Du kan har ja, fortfarande aldrig lyckats med. Nej, det. Men jag ska göra, göra det. Jag vet att folk som gör tio, eller inte ens tio, chins. Ja. Alltså inte nödvändigtvis så strikta heller, som kan göra muscle-up. Yep. Det, liksom... det är så frustrerande. Det är bara för att man är dum i huvudet, liksom, som man ja. inte kan göra det. Du tänker, jag, tänker att de, jag tänker att det är fusk, så jag bryr mig inte. Ja. Jag tänker att där, är, där ser man en skillnad i hur, alltså det måste ju inte vara gener, det kan ju vara deras bakgrund också, men i hur hur man kan vara lite olika i kroppen. Eller... Ja, men också at alltså atletisk förmåga. Någonstans. Exakt. För då, de som kan göra muscle de är generellt sett så här, bättre på kanske jämfotahopp. Och... Hoppa <laughs> över ett lågt staket. Ja, precis. <laughs> man tittar på dem men vågar inte riktigt. <laughs> Nej, men jag, jag tror som du sa, alltså, det är då man har nog kanske en lite bättre... Eh... Parta liksom från hjärnan ut i kroppen. Åd, ja, <laughs> eh, det, det är så, så det. Är, men men mycket, och det är kanske sånt där man ska, ifall man har styrka så kanske man ska fokusera mycket på sånt. Men, alltså jag men... funderar på att man ska lägga sig i träningsprogrammet, att varje pass, eller så här, så under, under en veckas tid, att man, eller man har i slutet av varje pass, har man en så här annan övning som är typ, ja men något så här där du hoppar över någonting eller gör en kullerbytta eller vad som helst, alltså öva på någonting som är ganska annorlunda från styrketräning. Bara för liksom allmän livskapacitet. Liksom. Ja, men det där det, det, det tror jag också på. Sen, sen, som du säger också, hur många gånger har man bestämt sig, lagt in det, gjort ja. det en gång? Ja, <laughs> en annan <laughs> sak. Och så berättat om att man, jag har börjat med det här nu. Ja, jag har börjat öva kullerbyttor. <laughs> <laughs> hur är dina kullerbyttor? Ja, de är nog helt okej. Okay. Däremot jag? så är det så här från, du vet, judorullningar när man gör. Ja. Att så här, det, är, det är 20 år. Sedan, så om man skulle kunna ja. riva av en sån eller inte, det är frågan. Jag var ju så här otroligt, <laughs> vad ska man säga? Vi pratar om det här med karta. Jag var ju helt sån, så jag kunde inte göra kullerbytter förrän jag var tonåring. Jag var ju tvungen ja, ja. upp mig. Väldigt, jag kunde göra bakåt bakåtkullerbyttor. Ja. Och då var det ju mer som att jag föll som ett, liksom, som ett torn bara. För jag la mig upp, rullade runt på nacken och bom, slog i hela i golvet. Typ. Ja. Men, äh, ja, men så så kullerbytter är ju någonting. Det är jobbigt. Det är ja, jag, jobbigt jag ska börja med, med sånt här som helst. Snart. Ja. Jag är med att kollar på barnens jujutsu så då blir jag lite sugen. Så här det. Är barnen på jujutsu? Ja, de gör det. Det finns här i Stångby. Det är, det är de riktigt två äldsta då? Ja, precis. Ja. De är 6 och åtta nu så de är ganska, ganska stora. Ja, det där är ju också någonting jag tror som ifall vi pratar om allmän liksom, kroppskontroll och kapacitet som kampsport är ju en. Eh, tror jag också så här, typ, jag pratar om det här med så här, Som saker jag ramlat in på av rent fysisk börja med, man vill tala på med sen, men första åren, det är såhär brottning och friidrott. Ja visst. Som jag tänkte, liksom, lär man sig det, då har man ett försprång. Ja visst, <laughs> den, det räcker med brottning egentligen. Ja. Eller men, alltså, det är typ samma sak, fast utan motståndare. Just den brottning och dans. ja, ja. Ja, men dansar är ju alltid så här asbra i alla så här game shows på tv. Och sånt Jo, det är sant. De har ju en väldigt liksom, generell fysisk kapacitet. där Är det vals då som gäller? <laughs> <laughs> Eller schottis? <laughs> Nej, men, men sånt där är ju liksom vad man, man själv kanske skulle... Du får inte själv fundera på att börja någon här late Bloomers, jujitsu. Jo, men det är mer så här, då blir det tidsfråga igen att ah, jag borde köra ja. marklyft istället. Ja, ja, men, ja det, det är ju det där över, övervägningsprocessen. Ja. Men, men 40 minuter cirkus, är det fem gånger i veckan eller gör du något på helgerna? Ja, fem, sex gånger i veckan ungefär. Det brukar nog bli en helt off dag för det mesta. Hur gör du då? med, för Som du sa, du gillar mängden, du gillar inte de här hårda sätten om vi, om vi kategoriserar. Nej, liksom. då, och då brukar det ofta bli liksom 10-15 arbetssätt av en övning. Men det är långt från fail och då behövs inte jättelång vila heller. utan Det är mm. liksom eh, ja, men det, det var väl lite på tapeten och har varit det Jag har delat lite så här att... Eh, man ser att de första repsen i ett set så utvecklar man ganska mycket mer kraft än de sista. Alltså om du gör tio reps på 100 kilo och du skulle liksom, du, lägger, du ställer bänken på en så här kraftmätare så du ser hur mycket kraft liksom personen trycker med varje. Så kommer du att sätta de första repsen så är det en ganska hög kraft och så blir det lägre och lägre ju längre setet pågår. Så när det gäller styrka så får man ändå så här de bästa repsen i början av setet. Och det är inte därför jag gör det utan jag gör det för att jag föredrar att träna så här. Men det är ändå lite så här. Det finns i alla fall någon liten grej man kan hänga upp på att det kan vara bra. Det görs också. Sen är det sämre för muskeltillväxt att göra på det viset. Då vill du gärna liksom träna mm. dig tills du lyfter vikten långsamt istället. Men jag tänker just den här. Alltså, då är det också för man gör det på 100 kilo. Exempel, då tänker jag är det då för det ser man också bara att hastigheten avtar och det är ju en slags form av kraft Alltså indikation också. Eh, så, så där är liksom de går ju hand i hand. Sen är det, Ska man ha absolut så då, men då måste du ju också ha många sätt för det. Eh, ja, så. precis. Jag har ju. Det måste vara liksom. någon total volym på något ja. så, så ja. finns det ju så här när man testat det bara så här på kort sikt så har man sett att det är ganska förvånande tycker jag, men att om någon ser träningsprogrammet är bara tre sätt och någon avbryter när de tappat 20 hastighet och den andra gruppen avbryter när de tappat sig 40 hastighet, vilket är ganska stor skillnad i reps eller så mm. så kan man säga att de de som avbryter tidigt ändå får lite bättre resultat. Mm. så jag vet jag inte hur, liksom, hur väl etablerat det är, men det, det är så här, tycker jag låter lite märkligt att det skulle vara på det viset. Men alltså, det blir det var... verkligen en mindre volym också. Ja, ja det konstiga är konstigt att volymen blir så dalande. Där, men, men det, det, det som är, är problemet med styrketräning, det är väl att vi hela tiden har fel. <laughs> ja, eller ja och nej. Det, jag skulle säga så här att det, det är inte det här som är det viktiga, utan det viktiga är att du tränar dina två pass i veckan i flera år. Ja, absolut. absolut. Så att det är så här, även när jag går ut och tränar, det viktigaste för mig är att jag gör något som blir av i alla mm. fall. Och då är det ofta liksom, ah, men jag väljer något av våra program och matar in hellre en lite för lätt vikt så, så att det inte tar emot att gå ut än lite för tungt. För det är inte de tio kilo upp och ner som jag skillnaden, utan skillnaden är bara att beta av och Nej. inte låta det gå för långt emellan. Det som händer också ifall du tar en lättare vikt är att du förmodligen kommer kunna avverka vikten på ett bättre sätt. Alltså, ja, men det är också. Det Precis, är ju... och det, och kraften kanske blir samma till och med. Det kanske blir ja. samma kraft jag använder i stången vid, om det är 200 kilo som 180 kilo. Det mm. eller åtminstone mycket mindre skillnad än de. Liksom, det, det tror jag också. Fokusen kommer ju på mycket. Då tänker du okej, okay, nu ska jag klara av det här. Alltså, det blir liksom en annan. Det, det tror jag också är mycket man inte pratar om när man pratar styrketräning och alltihop man pratar. Man kollar ofta på det här med den här ansträngningsgraden måste då, därför måste du ligga på den här till exempel procenten eller men jag tycker man tappar eftersom det är det tekniska alltså delen i det att det, det, du har en motorik du ska upprätthålla också klara av att hålla position och då det faller den för att de starkaste delarna ska få stimulans. Vad är det? Men, ja, precis det, det finns. Det finns mycket att ta hänsyn till och därför tror jag kanske när du berättar det här. De som tappar 40% hastighet Eh, ökade bättre i det här, samman i det här fallet? Eh, nej, nej. Det, alltså, jag vet inte hur konsensus är, men det kom på, under några år så kom det flera likadana studier eh, liksom, inom kort tid från varandra. Och då var det de som tränade tills de tappat mer hastighet, fick lite sämre styrkeresultat ja. än de som slutade tidigt. Ja. Alltså okay. de avbröt sitt sätt efter ganska liten hastighet. Ja, och det, det jag tänkte på där, just den, det, är att det som händer då, det är att de som då avslutar tidigare, de håller ju förmodligen bättre liksom, teknik i lyftet och får en specifikare, kanske träning. Ja, och, och därför ökar alltså den kvaliteten mycket mer och därför lyfter mer vikt. och de kanske inte blir muskulärt större eller så, förmodligen men de, tvärtom, förmodligen mindre liksom. de blir bättre på att avverka. Så över sikt, är så, över kort sikt, när det här var, då vinner de. Men över lång sikt då kanske det är så här, men då händer inget för de får ingen Nej, exakt. Och där det kom ju en översikt också som jag snackar om på Instagram och där såg man ju att det var ingen skillnad. Alltså när man mätte, när man kollade på styrkeresultat så var det ingen större skillnad på att avsluta långt från fail eller träna nära fail. Och det betyder alltså att det inte var bättre när man la ihop eh, alla de studierna, utan du kan göra hur du vill ungefär när det gäller styrka. Men för muskeltillväxt, då var det bättre att träna sin nära fel och det märker man genom att vikten börjar sakta ner fastän man försöker lyfta den lika fort. Ja. Eh, och jag har ju liksom under hösten blir det haft en approach. Jag ska träna mindre också begränsad tid och där har jag ju istället från jag som har legat på det här Mer kanske det du beskriver, det har på, på sparat väldigt mycket reps i tanken. Mycket av min träning, majoriteten av min arbetssätt har jag sparat många reps i tanken till istället helt annat. Att jag har kört ett sätt allt vad jag har. Ja. Och, irriterande nog någonstans hade jag en idé om att det var för jag testade. Det, vill jag ville säga, men det här kommer ju. Jag kommer inte tappa så mycket på det här som jag tror på min första insikt. Efter jag hade ja. testat det så insåg jag att om, om jag har absolut inte tappat något, jag har till och med kanske inte blivit sämre. Ja. Det enda mätpunkten jag hade, för det var vi två olika tävlingar, jag tävlade i samma viktklass och, och det jag kunde mäta på det var jag hade en och samma vikt från båda tävlingarna. Eh, där den ena gången, alltså det senare tillfället när jag hade tränat mindre men hårdare, så rörde sig i alla fall vikten något snabbare. Ja. och då, då var det så här. Man, jag kan inte dra en definitiv slutsats, men, men jag har, kan i alla fall säga att jag inte blivit sämre. Nej. Och då var jag så här. Och sen, sen tror jag också något jag tror mycket det var sin tid lite. Ja, jag... men det är med man, man går så här, man är sugen på olika saker och så men det. Men det sätter fingret och jag vill liksom trycka ännu mer på det. det. Det är kul att liksom kika på teorier och spekulera i varför ditten eller datten har en viss effekt. Men det allra viktigaste är att se till sin personlighet och hur man gillar att träna och vad som blir gjort liksom och, och, och låta det gå i faser också om man nu vill det liksom. En volymfas eller en högintensitetsfas eller vad man nu är sugen på. Så här eller vad som passar. Ja, men jag, tror, jag, jag tror det också så, som. Det var, jag har ju alltid gillat det här att ta ut mig hårt, men mycket av min träning, framför allt senaste tio åren, har ju inte varit det egentligen, för man kollat sett till sätt. Och jag har ju avfärdat den här träningsmodellen där man gör ett sätt. Nu tror jag att jag snittade över då de här 15 veckorna eller vad det var eller mer, så var det 2,4 bänkset i veckan ja. <laughs> och, och då var det inte sämre från att då kört innan över 10 gånger så många sätt i veckan. Ja. <laughs> och, och jag har ju då länge avfärdat, men då, om man säger så här hitmodellen, Dorian Yates och på typ, att det där kommer inte funka. Och sen liksom, det är många gånger jag har sagt att saker inte kommer funka eller saker är dåligt. Och så jag vet så här, jag var väldigt som Westside Side Barber, där många nog förknippar mig som en väldigt profet för, var det ju de åtta och första året jag styrketränade så sa jag att det där är den mesta humbuggen man kan ägna sig ja. åt. Och sen går man på det och bara, ha? Man lär sig mycket av att våga prova, ja. Ja, så där har jag ju sett mycket sånt. Sen, sen som sagt så tror jag att någonstans som med all träning, så det är därför det, träning ändras hela tiden, hur man själv tränar många gånger och vad man ser funkar och inte funkar. För att det funkar, och var som jag säger, var, var kan se in till. Sen som du säger, det måste vara funka för personligheten. Eh, hur, man, hur man är. För ifall du, ifall du verkligen inte tycker det är kul att gå ut, du kan inte jaga upp dig för att göra ett sätt allt vad du har själv på lunchen, lite stressat, då är det värdelöst. Ja, men lite så. Det, ja, dels liksom det bara att bära emot, alltså, det är obehagligt att ta ut sig jättehårt. Liksom. Och det, jag tycker också lite så här att om man om man då råkar prestera dåligt i det sättet, de har ju bränt sitt sätt. Liksom. Ja. Kontra ja. om man ska göra så här, om jag ska göra tio sätt marklyft med år, då är det så här, det gör inte så mycket om jag så här till det på ett, för jag har så många chanser liksom, på bollen eller så här, att, att få till något bra. Så. Jag, jag, jag håller med båda, jag tycker det är för och nackdelar med båda grejerna. för Som du säger, jag, jag kan vara mer ångestdriven. Ja, det, det det. Man kan få en jädra ångest inför den typen av träning. Ja. Det, Liksom. Och, så jag kan ju få som Marcus, då vet jag jag ska göra så många reps jag kan och så kommer jag till tio reps och så vet jag att okay, jag kan ha en till, en till, en till. Uh. Och det, där är för det, det som driver mig där det är att jag vet att okay, när jag slutar här nu och det har gått en minut mm. och jag känner att det fanns mer, jag tittar på videon, det fanns mer, uh. det här vill inte jag uppleva, så det är uh, att kunna första mig. <laughs> Så det sen betyder det inte det att jag tycker det är dåligt att köra 10 3 i mark. Det tycker jag finns en otroligt styrka där. för där har du den som inte kan mentalt pusha sig så. Den som inte kan fokusera på att för varje repetition den ska påbörja inta position igen Och, utan det, det tappar. Så där har du ju, Sen tror jag att oavsett vem man är så kan man. I. En eller annan grad. Graviterat båda håll i olika. Ja, jag tror det. I man... olika vinster. Liksom. Ja, för jag tror man tappar i V1, det vid ett sätt vi all out, Det är att du kommer till slut många gånger hamna i ett läge där du behöver få in mer volym. Kanske lite att liksom den här reptilien slår till man bara ful lyfter allting för att göra mycket medan den personen som kör 10 treer kan hamna i ett läge där man inte vet vad hög effort är. Man ja, liksom det... jobbar igenom, man lär sig när det är jobbigt och så bara oj, jag kan så mycket mer. Ja, för det övar man ju jättebra i sådana få men väldigt jobbiga sätt att du drar ja, men tills det går väldigt långsamt för mm. då övar du det på hur man tävlar i styrkelyft. För mm. när man får ut 100% av sin kapacitet i styrkelyft då går det jättesakta för de allra, allra flesta. Då har du liksom träffat precis rätt. Nej, så det finns olika. Det, men då är det ju som du Men sen så du håller vikterna så lätt så du kan göra i ifall nu, fall vi leker med exemplet 10 tre, även om det inte är det som händer så. Men då är det liksom en vi en sättvila på en-två minuter eller? Ja, säg två minuter kanske något sånt där då och det är runt procent av eh, dagens max liksom något sånt där. Hur ligger så högt eh, ändå. Jag tror ja något sånt säg 75 80 någonting sånt där då. Det är lite osäkert. Ja, och, och när jag gör de här perioderna så är det, det brukar det ofta vara så här, ja, men grundträningsstil. Liksom. Alltså försöka bara vänja sig vid att träna mycket. Mm. Och så, sen efter liksom, kanske sex veckor om man börjar tröttna lite på det så kan man så här börja försöka stegra upp sig mot en liten topp eller någonting sånt där. Då kanske. Men, men prioritet i alla fall där jag är nu, det är ju att ja, men beta av pass. Liksom. Mm. Följa vilket program som helst så länge jag följer det. Ja, men det där är ju bara få in, få in träning. Så, som är, ja, exactly. och, och det där Om vi pratar om marklyft, vi båda hasslar på. Yep. Då var det också så att jag tänkte, ja, men ifall, jag bara, ifall jag bara ska få in det, då tänkte jag, om jag har ett sätt mark jag ska göra, bara all out, då kan jag på 20 minuter avverka ett markpass, om det är så, mm. hemma eller på gymmet, var det än är. Eh, och, och sen gjorde jag det, sen fick jag liksom problem med nacken, så det gick inte. <laughs> så här, men det där som man får liksom kolla på, och då vart det så här, man, jag ska köra fem gånger fem, börja löjligt lätt och stegra den vikten och hitta olika... För, för då är det också så här, om jag kör fem gånger fem men börjar lätt, ja, men, det här är för lätt, här, för jag måste ligga så här tungt för att det ska vara stimulerande. Då har man vila kortare. Ja. <laughs> det där är ju den största saken för människan. För att någon får träning av mig och säga, men det här är lite för lätt. Ja, men vila kort, vila två minuter till exempel och så får jag videos på och så ser man liksom då att sista setet, det ser ganska tungt ut. <laughs> <laughs> Sen hur, hur, vad är din syn eller vad är din vetskap om? För jag vet inte vart jag står i helt ifall man ska köra då, säg 5 gånger 5 mm. och så säger vi att man skulle kunna klara det på 80% av sitt 1RM med fem minuters sättvila. Men du kommer att ha samma ansträngning. Stången kommer att lära sig rika långsamt i sista sättet på 70 procent om du har två minuter vila. Ja, just det. För styrka så skulle jag säga att eh, generellt som tumregel så är det bättre med lång vila och det som gör att du kan använda tyngre vikter är generellt bättre för styrka. Och för muskeltillväxt så skulle jag säga att det spelar mindre roll. Så länge du inte vilar, alltså för muskeltillväxt kan man negativt att vila så här, väldigt kort, säg en minut eller mindre, då börjar det bli lite på gränsen liksom. Men liksom, så fort du kommer typ över en minut så börjar det bli ganska lugnt. Sen är det inga svartvita gränser, det är liksom böljar ju så, men vilar du alldeles för kort hela tiden så tror jag det kan bli lite sämre. Oh. Sen, sen återigen, om, om du gör det men du liksom tröttar ut dig som fan hela tiden så kommer du ändå få bra resultat. Mm. Men om jag här, bara skulle rekommendera någon liksom, i, i hur de så här tränar, att jag skulle inte vara där och tjata om att så här, nu måste du skynda dig och köra igen, det har gått liksom, 80 nej, sekunder nej. redan. Liksom. Utan nu passar det nog att köra igen. Ja. Men och, och för, för det jag tänker som jag har till mig själv och i Sanna och tittar jag på. Men för att vi ser att vi har en väldigt linjär fem gånger fem variant som börjar då kanske för lätt tycker man avslutas ganska precis vad man klarar. Då tycker jag att amen, där kan man istället gå på sätt vilan. Så ifall man tycker att det är sex veckor så tycker man att sista två veckorna är tunga. Veckorna emellan är, är liksom där man tycker är normalt de två första veckorna är för lätta. Men då tycker jag bara. Amen, håll två minuter vila och sen lägg på och vila. För över en sex veckors period får du ändå till exempel båda delarna. Ja, precis. Vilket då ska man inte fastna i detaljerna nödvändigtvis och sen finns det vinster. Nej, för ett sånt upplägg är en klassiker, att man, det kanske räcker att vila 90 sekunder mellan de första sätten, medan i slutet får du vila tio minuter ja. liksom, för att klara av dina sista fem gånger fem. Och där någonstans kanske man börjar bli klar med det, så här, det blocket då, liksom, och det är dags att så här, förändra det lite grann. Ja. Mm, och jag den, där, vet, den, den, den jag där. har gått till när jag kollar liksom linjär träning för att få en person som jag tror var liksom en ren lyftare i allt, det är Brad Gillingham, mm. eh, som drog mycket i marken. Så han hade ju så här jättelinjär, jag kunde för mitt liv inte förstå. Men sen när man har liksom lyssnat på allt och inte bara titta på siffrorna som man inte kanske hade velat förstå från mitt håll. Det är så här, men han har kunnat berätta, men när han körde 5x5, då kunde han göra det på så här en kvart ifall det var lätt. Det var tungt. Då kunde det ta 45 minuter att ta sig igenom. Eh, och, och sen då får man ju liksom då är Du ju hela tiden en, en ansträngdhet där av olika karaktär, men ändå det. det är en ansträngning, Det blir jobbigt eh, i slutändan och, och det tror jag liksom tid tror jag är en sak man lätt om man inte den faktor som man är begränsad av så tror jag man glömmer att det är ett sätt att mäta. Ja, men det kan absolut absolut. Så då är det ändå. Men när du gör då ifall du kör då, för vi ser att det är för det är marklyft, är det där du håller högst prioriterat eller håller är det ett sked? Ja, jo, men jag försöker få upp det till första platsen nu och sen så blir det lite svårt eftersom jag tycker att alla de tre lyften, åtminstone för mig då liksom, börjar tränas på lite olika sätt så att mer inte alltid bättre, i alla fall inte där jag just nu då är marklyft, utan när jag tränar det som bäst så är det kanske ett pass var fjärde dag som är lagom då liksom. och varannat tyngre, varannat lättare liksom. Så då måste man hitta på något annat att göra alla dagar däremellan. Liksom. Så då blir det ju böj och bänk då istället. Ja. <laughs> men men jo, jag försöker prioritera marklyftet nu. Det, ja, där vill jag upp. Och, och det, jag känner det är vi inte klar med marklyft. Nej, nej. Inte, inte med något av dem. Liksom. Det, det är mitt stora varför just nu. Att, eh, alltså, när jag började med styrkelyft och var det så här, då var ju SM-kvalgränsen 20 kilo över. Liksom, och, ja. <laughs> vad man gjorde första tävlingen nästan, men det är inte riktigt. Men... Den är, så här, den är mindre intresserad av nu. Nu är jag framförallt driven av att jag känner att jag fortfarande inte förstår styrketräning på nivån att så här, ta mig från där jag är nu till vad jag på riktigt skulle kalla avancerad eller vad det nu är. Liksom att det är så här, ja, men vad krävs det liksom för att komma dit? Alltså det är, teori är en sak, men det är så här praktiska, hur man gör i gymmet, hur det känns i kroppen när man tränar för att ta sig dit, det är den pusselbiten som jag jagar nu. att förstå styrketräning nog och då vill jag liksom träna på tills jag är starkare än vad jag är nu. Ja, och där har jag, alltså det här är också någonstans där framförallt jag har krockat med dig genom ja. För vi, är, <laughs> vi kommer från olika bakgrunder i alltihopa. Jag har liksom gått in i gym och slitit i grejen och sen försökt förstå saker vid sidan av. Nu börjar jag också givetvis styrketräna först, men har förstått, försökt förstå och där, vi är väl nu mer förenade än någonsin. Yes. <laughs> och det är just det du säger. Det är där jag fastnar i som jag kan läsa if ifall jag ser. Eh, nu har jag inte kollat på det, här, men jag vet du kom ut med företag för det det, hos dig. Det jag såg det att, att knäböj är lika om inte mer dränerande än marklyft. Ja, just det. Precis. Och där går det emot en liksom, verklighet hos mig och dig sedan tidigare och många andra också. Och då börjar jag fundera. Dels är det så. Okay, jag ska inte avfärda det där helt, men jag vill veta vad det är och sen vill jag nog gå djupare i det för att tittar man på man kan ju prata om så här liksom vilken är det muskulärt mer tränande för jag ser ändå rent anekdotiskt när man ser något anekdotiskt som alla skriver under på eh, ifall vi då tänker marklyft som smal mark och sen då, och så säger någonting annorlunda. Då tänker jag är det här liksom hur har man kollat på det och vilka detaljer, alltså vad har man varit ute efter? Nu har inte jag kollat på, vi kanske inte ska ta den här. Liksom, eller ja, liksom nej, men absolut, alltså det, just det där, det där, jag för mig det var styrkelyftare, för annars är en sak som jag tänker direkt att liksom, ja men knäby kan för många vara en mycket vingligare övning, så det är kanske, om man ska, skulle göra det till en extrem jämförelse, det hade varit som att jämföra att att köra knäböj till fail på en Bosuboll, att du hade blivit begränsad av balans tidigare och kanske inte då lika muskulärt utmattad som i <gör> en stabilare övning som marklyft eller om man då skulle ta en ännu stabilare övning som benpress eller någonting sånt där. Att det skulle kunna vara en faktor till exempel. Eller hur mycket man har tränat en övning som, som också då påverkar hur mycket kan man ta ut sidan och så vidare. Så, det är, så jag tycker så här, man kan liksom försöka, det är lätt att i början att man ser när det kommer liksom en, här, en, en studie eller någonting, man ser det som enda sanningen, men man får försöka backa lite och tänka att okej, okay, men det hände där i alla fall. I det gymmet med de personerna, då blev det så här. Men det behöver inte betyda att det alltid blir så för alla som testar det överallt. Liksom. jag har inte kollat på vilken träning man bedriver alltid och det jag tänker det är så här samtidigt sätter man. 505 får fem sätt till fail eller någonting ja. så här, på en given procent. För det jag tänker med knäböj, det är ju att det är ju en. Ifall man ska, det är en mycket längre rörelse. Ja, verkligen. Det gör ju också, så kör man, ifall det är styrklyfter också, du har en liksom en low bar knäböj till under godkänt djup. Då, vet om det var smalmark eller sumomark? Ja, jag tror det var smalmark. Ja, för Längdpress var också med i jämförelsen, det var samma sak där, det var samma återhämtningstid på allihop. Liksom, att, ja. och så här, jag vet inte vad man testar mer, typ, upplevd muskelumhet och ja. något sånt där. Nej, för, för som sagt, det är också hur jag tror. Skulle man till exempel jämföra också en studie på low bar och, och high bar buoy, så tror jag man skulle se en längre återhämtning. Low bar buoy. för det blir liksom en annan. Det, det blir mer vikt och det blir en annan påfrestning på fler punkter, tror jag också och fler, fler muskler. Men så det där är också någonting som jag tror att. Förr kanske jag hade avfärdade det där helt och hållet. Nu är jag mer nyfiken på det där vill jag titta. Jag, jag köper det inte rakt av, <laughs> men, men jag är liksom, jag är mer nyfiken på och det är där. Det är där mina krockar kommer, för jag har inte ja. förstått, egentligen grundläggande, inte förstått. Varför säger det här så när det är så här och sen ser man, okej, okay, men det såg man där, det tittar man efter och sen vart det verkar. Äh, äh, så man kan ju alltid liksom fundera på varför blev det på det här sättet då liksom. Och så kanske man hittar någon förklaring eller inte och då kan man så här: då kan det. Det kan ha varit slump eller det kan ha varit liksom något annat också. Men mycket <laughs> det... tror jag som du säger. Här var det så att man hade kört 5 gånger 50 fel, då är ju den ganska relevant aspekt att ha med det var den träningen som bedrevs när, när man tittar på det. Eh, så, så sånt tänker jag också spela in vad, liksom. Vad, vilken träning bedriver du eh, ja. när du får det här resultatet? Men, men tillbaka till det här alltså, som hur är det när man tränar? För det är det jag kan lyssna på precis som ni eh, i styrklapp. Det liksom var det där jag går till för att det är på svenska ifall man vill få. Säg att, att det kommer någonting och så vill, Men jag vill veta mer om det här jag tycker det är jobbigt att läsa. Då kan jag lyssna och försöka få en förståelse och en insikt. Och det jag alltid har fått, där jag får kicken, jag tror det här finns liksom en skillnad. Fall jag hör någon typ, meethead, får inte vara för korkad, men, men kan vara ganska liksom så här som man undrar om, om många varv det har tänkts, <laughs> pratar om sin, sitt förhållningssätt till träning. Det ger mig fruktansvärt mycket. Ja. Alltså, det ger mig, och det kan jag relatera till, jag kan koppla på, det gör att jag har väldigt lätt att sätta på min on-switch, eh, ja. man hör hur någons tillvägagångssätt, när de skulle in och träna och göra ett visst sätt, eller vad det, är. det ger, ger mig väldigt mycket och jag är väldigt nära till den här återigen då, intentionen. Och det märkte att kommer jag in i gymmet, det uppe fem på morgonen, kommer in i kallt garage, ska träna klockan tio, och jag hade inga som helst problem att slå på full gas. Och verkligen. Och det, det, jag har nästan liksom inte dåliga pass. Det, jag har väldigt, och det där tror jag liksom är när man förstår träning, att verkligen kunna driva på, ta i, pusha igenom. Och det där tror jag är sv som, liksom svårt att sätta på ett papper. För jag själv har själv haft väldigt svårt att förklara det. Eh, ja. Vissa ser, de har inte det och så ska man förklara det, så kan man inte förklara och när man inte upplevt det, en känsla så är det väldigt svårt att. Så det där är någonstans tror jag, sen samtidigt behöver det här balanseras upp med kanske en, en grundläggande förståelse för hur saker kan vara när de är. Ja, men verkligen. Ja, men det, alltså, att göra någonting, det kommer ju alltid föra allt annat. Liksom. Det, alltså gud, så här när man jag har haft lite liksom folk som kommer och tränar i mitt garage och många som aldrig tränat för. Man inser ju väldigt snabbt att man är så långt ifrån diskussionen om det optimala träningsprogrammet. Ja, det ja. handlar liksom bara om så här att nu ska vi försöka inte skrämma bort den här personen liksom. och det, det där, så optimal träning, det är liksom något jag med börja säga att det är ett ord jag och många slänger med som egentligen är lite. Att jaga optimal träning det är lite som att jaga flygande enhörningar. Du kommer, liksom, ja, du kommer liksom aldrig fånga en. <laughs> nej, och om man fångar den då har den redan förvandlats till något annat. Ja. För eftersom du hela tiden behöver Precis. anpassa din träning. Ja. Liksom. Så att det, nej, det finns ju inte. Utan oh. det, och då blir det mer så här, ja, men det, om man då ska fundera på hur man ska träna, ja, men då är det principer det handlar om. Mm. Och det är väl lite där jag tycker det kan vara kul med träningsstudier, för de kan visa hur principerna fungerar. Liksom. Ja, så här, tungt och lätt och nära fel och långt från fail. Och, vila mycket och lite och så vidare. Och som du säger, principer är så avgörande för det märker jag med de som vad heter det, kan köra om det är era program eller mina program som man pratar med och de pratar om programmen. De mm. förstår inte principerna bakom programmen utan det är den här belastningen, det här sättet, den här vilan. Det, det är ett verktyg för att styra. Ja så visst. Det, det är liksom det, som jag säger, fem gånger fem har de flesta kört och de flesta fått resultat av den enkla anledningen att det fungerar. Ja, och det fungerar ju flera gånger om i livet. Även ja. om man kommer tillbaka i träningarna så kör en period med tre gånger fem eller fem gånger fem tills det tar stopp och sen gör du något annat igen. Och du kanske blir liksom det här årets bästa träningsperiod när du gör det. Ja, för det och det är enkelt. Det är för det ja, men jag, tror, jag tror precis som du, det är, Om man tappar och man tror att man är för så tittar man i och Det är inte 5 x 5 på linjär belastning så skrotar man det. Men som du säger, så gör man någonting och sen faller man dit ändå. Det där vet ju många som hållt på med lyftning under nu alla år jag har hållit på som slutar och sen träffar man dem eller något av de kommer tillbaka så är de mycket starkare. Ja. Och då är det så att de har haft en otroligt laid back inställning. De har istället varit så här, men när de tränar så försöker de träna hårt det de gör och bara få in träningen och mycket starkare, mycket helare i kroppen och, och det bara en och de har liksom släppt allt med att vara optimal. Liksom hur lång sett vila ska jag ha? Hur liksom långsam excentrisk fas ska jag ha och vilka handledslindor ska jag linda åt vilket håll? Allt det de har bara släppt det och sen typ så här, börjat med crossfit och, och triaton. Ja, kom på att det var roligare att lyfta tungt och komma tillbaka som var ja. det, det... och vara starkare. Jag blev sugen på ett så tre gånger fem eller fem gånger fem upplägg nu. Det är himla bra. Är det. Men det blir ja, också men... väldigt jobbigt i slutet. Är det. Jo, det, det... Finns det, det smyger en upp på tunga vikter, två ja. och ett halvt så i taget, så man hinner inte bli rädd. Liksom. Nej, nej. Man hinner tro, jag klarade i förra veckan, då borde det gå idag dag också ja. liksom. Och jag tror ju som jag rörde vid där därinne att mycket med det man tappar när man pratar, man pratar om att här måste du ligga för för optimal muskelutveckling eller så, men motori alltså motoriken i lyftet. Tekniken utförandet, den är ju också en mirakulöst sett. för att vi sänker vikten på alla så kommer folk lyfta bättre, ha ett bättre utförande och som du rörde. Vid, men Kraften kanske är samma för att det är man. Man är i ett läge där man faktiskt kan utveckla kraft, för vikten är lätt nog någonstans. Eh, så, så det. Är, det, och det där är liksom något jag inte förstått alltid, även för de här funkar jag sett det funka så har inte förstått som, som med teknik för det här 10 gånger 10 programmet jag har. Första delen av det här, första, vad blir det, tre veckorna, då kör man ju eh, tusen reps på 58 procent. Ja. Och jättemånga som körde i början hörde av sig till mig och sa, Om det är så bra för tekniken blir så bra. Ja just det. Jag Nej, du har fel. Ja. Du måste köra tunga singlar, typ alltså åt det här hållet. Ja. Det är för lättvikt för att din teknik ska bli bra. Men så var, det, så var det jättemånga som sa det. Jag var så här helt, det varit error i mitt huvud. Ja. Så, sen liksom tog det. Sen bara okej, okay, men varför säger alla det här? För det här ja. Varför har alla fel? Tänkte jag. Ja. Och sen insåg jag, men okej, okay, de får tusen repetitioner på sig att göra ett lyft bra. Och eftersom vikten är så lätt, som 58 procent, då försöker ingen ens försöka liksom fula upp det, för det, ja. de behöver inte. Och så när det sen blir tungt, då har de bara övat in ett annat mönster. Så, så det, är också, det, det finns så mycket, som du säger, man, jag, alltså, man, man, varie, variationen tror jag är väldigt bra. Ja, jag har exakt samma upplevelse av samma program, att det är liksom, tekniken blir ju bättre. Och så här, varför blir den det då? Ja. Här, det är, det är, man ska ju man få bättre teknik av att öva jättetungt och att ja. öva singlar. Ja. Inte av att köra tio på 58%. Och det som, så här, Jag alla landa efter ett tag, det är väl dels att man får jättemycket mängd träning, men, men risken är ju alltid att man övar på fel teknik, då det är för ja, lätt så att du slarvar. Liksom. Men det som jag tror händer är att när man börjar bli trött, eller, och dels att, att man gör så många, är att det är lite som pauslyft, att man sparar undermedvetet in på allt som inte behövs. Så mm. att du kommer inte orka dina tio gånger tio om du gör saker som inte hjälper dig, typ spänner dig på fel plats och sånt där. Mm. Utan du skalar bort och optim optimerar och har kvar det som liksom behövs för att göra de tio repsen. Och det som är onödigt förkastar man. Liksom. Det lite därför jag gillar äm, pauslyft också, för då håller du en position och det blir för jobbigt att göra onödiga saker, så ja, du behåller ja, bara det som behövs. Liksom. Ja. Ja, men det där så som du säger, det är också jätteviktigt för det ser ju med många som träningen istället, De övar in fel bara mm. eh, och det blir också fel åt andra hållet, så det, det händer ju också. Eh, så, så det är viktigt att lyfta, men jag tror ju det, jag, jag kommer inte ihåg om det var någon text eller på något seminarium. Jag sa det nyligen, men just det kan vara bättre ibland med träning. För det är bänkpress att förlägg dig ganska liksom dött läge och lyft så kommer du till slut känna vart du vill, vilken position du vill inta, vart för att bli effektivare. Eh, if, bestämma sig, jag ska göra alla de här sakerna. Och så fokuserar man punktvis bara och då rasar kanske allt däremellan. Men man testade någon gång, det var en annan studie, då, då var det tyngdlyftningsinstruktörer som skulle instruera tyngdlyftare i, jag tror det var ryck. Och så de, de, hälften av tränarna de skulle åtgärda felen de såg, alltså så ha stången närmare kroppen, sa de, ifall stången var flångt bort. Och de andra tränarna de sa åt tyngdlyftarna att förstärka felen, att om de hade stången för långt från kroppen så sa de, ha den ännu längre från kroppen och prova och se hur det känns. Mm. Och då såg man att utifrån de här mätvärdena liksom, som man testade eller bättre eller sämre, då var det till exempel stången nära kroppen, att de som förstärkte felen, där förbättras i lyftarna mer än de som så här bara skulle rätta till felen. Mm. Så Det är lite samma som där, att du, du ligger dåligt och känner hur ja. kastet det blir. Ja, men det där, jag tror det finns, alltså, ehm... Och det, det där är ju inte helt överförbart, men någonstans jag vet. Gudjol pratade om det och jag upp det. Det handlar om när man skulle slå golfbollar. Om man jaha, bara jaha. skulle slå i en, alltså ifall du har ett mål rakt fram och du bara ska slå alla bollar du har där på ja. samma mål, då kommer du bli sämre än om du slår mot olika mål. Just det. För, för du liksom, då tänker man också så här, men var, som är lyftning, så här, men det måste ju vara tungt och få reps. <laughs> så, ja, precis. Men, men du jobbar ju upp liksom fler, det, det, är liksom, det är mycket mer tredimensionellt än vad vi vill göra. Ja, men verkligen. Och det kanske, också här, det kanske är det som är bäst för att lyfta så mycket som möjligt om tio dagar. Ja, precis. Ja, det är inte precis, samma precis. som om fem år eller Nej. vad det nu är. Det är något jag pratar om mycket, att den generella styrketräningen ifall man tittar i styrkelyft, tycker jag man har tappat mycket. Ja, ja men som Kraft-Carlos var... delat lite om nu nyligen. Vad yeah. sa du? Att... Som Kraft-Carlos har delat lite om ja, nyligen. Ja, precis. Vi hade ju en lång, jag hade ju han hemma hos mig här och vi pratade om det där några, vi sent in på kvällen, vi alla kom överens och dunkade varandras ryggar. <laughs> ja, men, <att>, <laughs> men, men mycket styrketräning har liksom i, i styrkelyft, för allt handlar om punkt A till punkt B med all kraft det går. Men ja. så du kommer utanför din kraftbana, då är det godnatt för du har ingen annan styrka eller koordination där. att har du lärt dig att aktivera en muskel så, så liksom vanlig styrketräning, flera olika övningar, varianter L lite det här också. Så någonstans är det kopplat till det du säger när man åtgärdar felen för då känner ja. man att någonting blir fel och får en bättre. Så, så det, det finns så, så många infallsvinklar och jag tror att man ju mer öppen man är för flera saker, desto bättre grund för och då får man ju mer perspektiv också. För då kan man ju ja, det, det är svårt i sporter där du kan träna superspecifikt för då. Det, jag tror det är lätt att bli blind liksom. Ja, absolut. Det, det tror jag. jag älskar ju Nils van som exempel i all möjlig träning, men samma där, alltså sex timmar cykling varje dag och hela skridskovärden sa att du är dum i huvudet. Ja, så, ja. Men, alltså, det, det är väl alltså det. Ja, men det det är väl många. Och då, och då jag bara säga då för fem minuter tävling också. Ja, ja, precis, alltså, och jag, jag, Eller tio jag, minuter i det långa fallet. Jag vet nu vet ju inte. Alla jag har pratat med har ju älskat hela den inslagna grejen. Men det måste ju finnas folk som hatar det också. Ja, det gör det nog fortfarande. Kvar. Så, det är som så här, är det bara, så här, det, är bara, det, är bara unikum, det är bara ett unikum. Det är bara ja. ett unikum. Det går inte och he, hela den grejen. Men det är ju så här. Vi ser ju hela tiden träningsmodeller som vi inte vill eller tror ska fungera fungera. Ja exakt, det är och jag då som inte gillar att ta ut mig i hårda sätt så ofta i alla fall, ja. alltså inte på daglig basis, älskar ju därför jag tror att en stor del av samma gäller i styrketräning. Du kan, du kan träna med lättare vikt så länge du gör det i väldigt stor mängd liksom och ändå bli stark. Sen måste man ibland öva på de tunga lyften också då liksom, men och i, I marklyft tänker jag också, för där har jag ju kört ifrån. Man ser tre väldigt olika saker. Jag har ju kört det här westside grejen där du ska göra ett tungt lyft en dag och sen ett snabbt lyft en dag och sen har jag kört det här. Ta ut i allt vad du ett sätt och så är linjärt fem gånger fem väldigt liksom tråkiga ökningar och det känns ju att allting funkar. Allt har sin tid och plats, allt är jättebra och då, då räcker det räcker ju liksom då. Då är det ju klart där någonstans. Sen beroende på vad man vill göra när man vill göra det eh, så, så, så så är det ju. Och när man tror på det också. För ja, klar, det är svårt ja. att följa på det man inte tror på. Med. Ja, det där är... Jag har inte många. För jag tror det där också att de som hör av sig till mig och vill hjälpa med träning, de har fattat lite vad jag är för en. Och hur, är, då de, alltså hur man, Och när det är någon som hör av sig och man behöver ha en diskussion ofta. Ja, precis. Pågående diskussion om varför, när, när hur och alltihopa. Det har aldrig någonsin gått bra för en sån. Nej. Och det gör. blir ju effekten av att du är i den positionen du är, för nu kommer folk till dig. Men ja. säg att det är varit tvärtom, att du är liksom på ett high school-gym och folk blir tilldelade dig. Mm. Då hade det här kanske varit ett problem för din del, ja. därför att du måste få folk att så här, acceptera ja, programmet. Vis. Och då antingen om man lyckas övertala dem, eller så får man ta ett annat program. Då, liksom, så länge det Ja, precis. Det, det, jag har inte haft många sådana tillfällen, men så fort det är liksom en, en, ett, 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 ett dilemma med att liksom, Först, alltså, för det kan ju, för att du bara accepterar och tänker det här är det bästa programmet i hela världen, bara där kommer du liksom få ut väldigt mycket mer av det. Ja, ja, men visst. <laughs> Så det, det är en, en, en sak jag vill ta, för jag skulle vilja lyfta det här. I liksom... Jag ska inte ha något att dricka urst bara, det ja, svitar av ja, halsen. Det det. Jag blir som i halsen. Jag ska beskriva då det jag vill prata om här när han försvinner. Det är att eh, Daniel maxade ju bänkpress varje dag i, jag tror det var 31 dagar. Sen hade han väl ett uppehåll på ett par dagar och sen maxade igen vid tävlingstillfälle. Det här finns en artikel om på styrkelabbet.se där man kan följa. Jag vill minnas också att det ska finnas video på varje maxning. Det här gjorde han då på. Jag sitter och pratar med jag är Jag sitter och beskriver. Jag pratar om din maxning i bänkpress du gjorde. När du maxar varje dag. Ja, just, det, just det. Att det, det. Man kan hitta det på styrkelabbet och det finns. Visst finns det ja. video på allt också. Aror. Kan inte du göra det i typ hundra dagar så jag får se vad som händer? Du vet, jag har ju velat gjort det. <laughs> tänkte, skulle jag kunna göra det här? Ja, men kanske varannan dag och sen tänkt, ja. <laughs> Men jag tror, jag tror ju visst att jag skulle kunna göra för man, något. Jag tycker man överanalyserar väldigt hårt och går, tycker man tycker för tungt på det. är ju så här, men ju starkare du är, ju mindre träning ska du ut för. Så här för att lyfta upp. och det tror jag ju Sanning med modifikation. Jag tror ju starkare desto bättre har du blivit på att använda alla motorenheter för att flytta en vikt. På så sätt kommer du också bli mer dränerad och liksom behöva mer återhämtning. Men jag tror ju fortfarande till vad jag tittar på dem jag tränar som lyfter tekniskt bra och inbanade och alltihopa som lyfter 150 kilo eller 200 kilo. Jag, jag kan säga så här. Jag har aldrig någonsin sett oavsett vilken nivå lyfter jag är på att det finns en skillnad på hur starka de är i vilken volym de tål. Och hur mycket Nej, det, för det där är en jag säger. Jag har säkert sagt det jättemånga gånger själv, men jag och funderar på, nu på om det finns något bevis för det. Jag kommer inte på något i alla fall. Jag har hört det jättemycket och hört att man har sett och liksom jag fick, det, jag, vet, jag fick skicka till mig av en kompis. Här. Jag vet inte ett gäng år sedan och då var det ju vet du, då var det ju korståg ah. från min sida <laughs> och hela. Och, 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 och jag säger jag, jag tränar ändå väldigt många människor som inte gör 100 kilo bänkpress och som gör 200 kilo bänkpress. Och. Den gemensamma nämnaren är hur mycket volym du tål har att göra med hur länge du har haft sammanhängande träning. Ja, det är, ja men precis. Så det, det, det jag kan säga också, lite, men det jag kan se, det, eh, det här är jag tyvärr inte, det, det, nu får vi ta det väldigt väldigt anekdotiskt, för jag inte bryter ner siffrorna, för det är svårt att bryta ner de här siffrorna. Det är att en sak jag ser avgör hur mycket man tål i bänkpress i viss mån. Eh, och det, det här är mer kopplat till, till egentligen reps, att de jag ser som har lång eller så här, mycket aktivitet i armbågsleden, alltså att ta ut armbå böjningen av armbågsleden, ju mer böjd armbågsleden blir, ju färre reps orkar man på, på en hög eller, eller på, på en liksom repsvikt, en, en given procent. Och det här är inte kopplat till lyftväg, för vissa kan ha en lång lyftväg men vinklar så att armbågen inte väcklas ihop så mycket. Mm. De kan göra ifall någon har 30 cm lång lyftväg och 15 cm lång lyftväg men liksom typ samma vinkel i armbågsleden mer eller mindre, alltså väldigt lik för alltså då kommer de ligga ganska nära. Men någon som har väldigt mycket böj i armbågsleden kommer klara färre rep så där någonstans indirekt kan man säga att den relativa volymen då blir. Lägre för att mm. då sätter jag ifall jag vill att någon ska göra 20 på en vikt så säger vi ja, men jag vill att du ska några sätt 20 repare på 50% procent. Då sätter man den här personen som har väldigt mycket böj i armbågsleden eh, måste jag ha på kanske 45%. Ja, Det blir en då, helt annan upplevelse för det. Ja, liksom. och, och då blir den så, så där kan jag säga att det, det är där jag ser skillnaden. Den största. Vad att ja. ta hänsyn till? Det, men annars ja. så, så kan jag inte. Nej, för då är det ju mer som sånt gäller ju så här för alla att så här, och Ibland kanske man inte kan förklara, men bara så här ser någon och göra att ja, men du ska nog inte göra det här utan Nej. du ska prova att göra så här istället. Typ, ja. att, nu vet jag oh, till, tillbaka till, till din din max. Jag, jag tror att jag tror att det där är någonting nog många ser och tänker oj, det där skulle inte jag klara. Men det är sagt, så tror jag att jag skulle klara det, jag måste bara bestämma hur approachen ska vara till det. Att man, ja, man kan ju alltid börja så här längre från fel, att inte riktiga maxningar först och så. Då kan man ju inte ha med dem i beräkningen sen. Nej, nej här, precis. Det, är också För det, det här gjorde jag, om jag minns rätt, jag gjorde det under en period men dels så, jag tror just att jag hade opererat navelbrock hade jag gjort en tid förra året för att ta en träningspaus. Men så var det serietävling om typ 40 dagar som jag ville vara med på. Men jag var ur form då. Och dessutom så hade jag haft ett axelbesvär som gjorde att ja, bänkträning generellt gjorde lite ont. Men mer av volym, så det gjorde inte alls ont att gå upp och göra en max tung singel. Det kändes ingenting liksom. Och i slutet av den här perioden så var det problemet över, då var det borta liksom. Så därför så blev det som så att, ah, men det är, det är låg volym, för det blir det även om man gör det varje dag så blir det ganska låg volym. Så att det funkar för liksom, axelbesväret och det är superspecifikt så att det inte är jättedumt att göra inför en tävling liksom. Och det är jättestimulans för den repetitionen. Ja, ja men precis. Det, där gick vi, det var, jag tror det var första gången jag bänkade 140 efter det, då, liksom, så det är mig från 127 till 140. Du gjorde, sånt där. Nu har jag inte den framme. jag får med att du gjorde 127,5 när du började. Uh, ja, precis. Vad gjorde du på För du tävlade också då? Var det ja, jag tror 140 eller 142 ja. tror jag. jag, jag tror 142 minst. tror jag är, var med där någonstans. Det kanske var touching and ja, Det kanske inte var exakt på tävlingsdagen, men det var nej. en kropp. Men, men hur som helst, men, men ditt all time PB innan, vad var det? Vet du det? Jag minns inte nu, men det var ju lägre. Var det. Inte en 125 och ett halvt. <laughs> nej, nej, men det var nej. lägre än 140 liksom. Men, men, det, men, det, det, var all, men all time 100. blir alltid så svårt, att alltså, det är ja. ett år sedan man gjort ja. det. Alltså. Ja. Men det men, men det, det var över 130 i alla fall. Mm. Men det, det stora som jag minns från det var ju att man efter några veckor är ju inte det minsta rädda att misslyckas. För jag, jag misslyckades ju, alltså av de här passen, jag, jag tror det var 30 eller 35 pass, jag minns inte, eh, 40 procent av passen då fortsatte jag öka vikten tills jag failade. Så ja, att, så att det var ändå ganska ärliga maxningar efter ett tag. Liksom. Jag, ta, jag kommer ihåg den, Nu har jag inte läst något. Nu tar jag fram här den här. För jag vet att du, du, du värmde upp till 125 tror jag. Sen höjde du två och halv ja, men nu, någonstans. Det är där. Också. Nu har jag uppe det här. Ska vi se. Jag kommer ihåg det. För jag var ju väldigt. Alltså, den här kommer jag väldigt liksom kolla på den här väldigt noga. Och det här ser man ett typiskt pass. Du värmer upp den singel till 125 och sen ökar två och en halv till 5 kilo upp till, till max. Och ska vi se om det var en kurva här någonstans tror jag. Där precis. Här har vi och då finns det. Tittar man på den här så finns det röda punkter, de här röda punkterna när det var på tävlingsbänk. Och ja, precis. När du körde på din hemmabänk som, som var ett... rätt kass. Så. Ja, som var rätt kass. och, och det, det jag tyckte var dels intressant med det här, det var ju att ditt 1RM, då får man ju någonstans bortse från de röda punkterna. Ja, precis. Det är Men lite... att ditt, ett, ditt 1RM är så här typ samma nästan varje dag. Alltså det är ju en procentuell skillnad på in, om det är så här 5% som är mest, tror jag. Eh, under hela den här processen. Jag ser här, som mest gjorde du på hemma, eller ah, på, på slutet. Ja, hemma gick 135, är det för mig hemma. 135 gjorde du som mest på hemma, hemma bänken och det var då när du hade vilat. Men från att du då maxar varje dag på hemmagymmet. Så gör du inte, ja ah, vi ska se där på slutet precis, gjorde du 135. Men då får man ju tänka att du har blivit starkare också. Förhoppningsvis. <laughs> Lyfter <laughs> mer vikt under processen. Så det var ju också en sån här sak när jag tänkte då. För när det här kom, nu ska vi se när du hör det här är från 2017. För då var jag väldigt inne i att ja men, jag var olika stark olika dagar mycket mera. Och sen kom du med den där och så började jag liksom ransaka mig själv och titta och se, okej, okay, jag upplever nog mer en känsla av att jag är olika stark mm. olika dagar. Men den faktiska styrkan är inte så stor skillnad på. Nej, åtminstone är det ju det här att om jag vet att jag har lyft 127,5 fem dagar i rad, det ska rätt mycket till för att inte klara det dag sex. Bara när man jo, vet, det, det, det är ju liksom. vad man behöver men, men för mig räcker ja. att det att vara en switch som bara. Ja, ja. Det, här var, det här var en delvis dealbreaker någonstans i mitt att acceptera. Okej, okay, om det inte är något som är typ så här att jag har tränat ett superhårt pass en dag, då kommer jag förmodligen dagen på inte vara så stark eller om jag har varit sjuk eller så. Men under normala förhållanden om man tänker liksom att ifall jag kör normalt sett då och nu bänkpress måndag, onsdag, fredag, då har jag haft en liksom, vilodag mellan varje pass minst. En. Då, kommer, om jag skulle liksom, då kommer jag nästan vara. Det kommer inte skilja många procent ja, till dem jag skulle maxa. Men det trodde jag lite då innan att ja, men och det var lite för man pratar om det här att ja, men, dagsformen är viktig att ta hänsyn till och sen har jag så, ja, jo, jo, då måste man liksom, och, återigen som sagt man sa, man sa man köpte att någon sa det. Sen om man praktiserar det som du gjorde, då var det så här, men det var inte så stor skillnad. Sen får man tänka på att den här ökningen du gör med. Du gick ju från ett läge där du inte var så stark då i relation Precis. till sitt. Så du, det var i den ökningen kom ju av sig själv också. Hade du fortsatt med det här? Eh, 31, veck 31 dagar till så hade vi kanske. Du kanske hade kunnat gjort ett PM med halv igen av det. Eh, eller för, men oavsett så hade vi sett då en större utplaning att du med... Du hade legat mycket jämnare i liksom, den här. Ja. Precis, får Men. vi anta i alla fall. Men det, någon får jättegärna ja. göra det här, ja. eller hundra pers får gärna göra det här i ett år. <laughs> <Och då> Om <kommer laughs> folk ska göra det här, då vill, jag vill ju någonstans ändå ha riktlinjer att man också ska... Eh, jag tror att kroppsvikt kan vara en viktig sak att ha med här. Ja, skulle man göra det här och gå upp fem kilo kroppsvikt, då, blir det så här, då måste man ha dig i beräkningarna. Man måste ju ha någonstans mer eller mindre starta och avsluta på samma kroppsvikt och inte haft jätteavvikelser på vägen. Jag ja, för mig det finns någon som eh, dokumenterar på YouTube att han maxar i knäböj i 500 dagar. Hör jag för mig. Eh, men där ser det ut som att han börjar dopa sig under vägen också. Det, han, vad heter han? Eh, han var ju med i teamet för. Han, nej. Ju, nej men han, nej, han gjorde ju 600 pounds knäböj flera dagar i rad istället. Varje dag i typ så här, ett, uh, okay. För han här. jag tror inte han nådde upp till riktigt 600 pounds. Nice. Uh, men det, det var ganska det var nära om det inte nu var det till och med. <laughs> ja, i alla fall. Men är annars, bra. man har gjort det här ganska kontrollerat. I en studie som jag skrivit ofta, då var det ju två styrkelyftare och en tyngdlyftare som liksom övervakat maxade i knäböj i 28 dagar i rad. Oh. Och alla ökade väl 5-10 från det de tog dag ett till slutet. Liksom. Det som var lustigt i denna, då gjorde de ju också fem rätt hårda back på runt 85 procent. Varje efter, dag? Ja, efter varje Oj. pass. Det blir ju en rätt stor volym på rätt hög procent. Liksom. Men det så är ju att göra större. bara så här, två gånger i veckan. Ja, exakt. Det, ja, men det kunde vara så här, fem gånger tre på 85 procent av vad de klarade den det är dagen. Det liksom. hårt. Så det, det är lite så här, distraherande faktor. Också. Ja, men det, det, det visar också någonstans. När jag ser sånt och tänker kan man tål mer än vad man tror någonstans. Men det där är ju också intressant. Också lite tur att du inte skadar ja, Du inte skadar eller blir sjuk alltihop. och alltihopa. Och sen tänker jag en sån aspekt också. När, när jag tänker på de här grejerna, då tänker jag också. Okej, okay, men som i ditt fall du gjorde 127,5. Vad var deras ett RM och vad var deras PB när de började? Runt deras... 210 kilo. De vägde runt 90 kilo. vad är PB då? Ja, eller det var dag ett så tog ja. de så här mellan 200 och 220. För det är liksom. också ifall de har ett PB som då var 5% högre innan egentligen. Ja, de... nej, det, det, det tror jag inte var med. Nej, verkligen. för sånt där är ju väldigt relevant, tycker jag ju många gånger. Det är som här... Ja, exakt. Och, så, och samtidigt tycker jag lite så här upp. Eller? Eller ja, jo, det, alltså det är bra att ha med, men samtidigt så är det lite, så här, det är lite ärligare att bara mäta. Liksom. Ja, ja. Men ja, jo, man vill ju ändå veta om de har lyft 300 kilo innan. Jo, jo, precis. Det är samma sak som hela den här. Eh, Colorado-experimentet ja, Arthur Jones. Ja, vad var det nu? Det, det var ju han som ökade, vad var det, så här 28 kilo muskelmassa? Ja, ja. Och nu jag vet inte Vi, Casey Vi... Viator. Just det. Och det Just. var ju då Nautilus, Arthur Jones, som tog fram den. Och det är så här, mm. att du vet, jag vet, första gången jag läste det här, 2007, eller något mm. där. Shit vad är det är och alltihopa. Sen när man lär sig, okej, okay, Casey Vator var liksom en, en, en proffskroppsbyggare som hade slutat styrketräning. Äh som börjar styrketräna igen. Så för det första bara ifall vi, leker, vi säger så här att han var ren säger vi bara I, inte när han för Jag tror att han har erkänt upp, och allt upp. Han har ju gått bort nu sedan en lång tid tillbaka, men, eh, men, men bara det att du har varit väldigt stor och muskulös och slutar styrketräna och börjar styrketräna hårt under uppsikt och förmodligen då har kost alltihopa det. Man tar väldigt väl hand om dig för man vill att du ska öka muskelstyrka. Där smäller du till bara av farten. Sen är det den här mätningen på 28 kilo eller vara 63 pounds vad nu det blir. Jag tror det landade någonstans så, så är det ju så här. Okej, okay, men hur mycket var egentligen muskelmassa? Man säger ju att det var muskelmassa. Nej, ah, precis. Det... Hur mycket var det egentligen? Det finns ju bilder på det här också och sen är det hur mycket var. Man säger ju att han inte dopar sig. Vissa säger det som men liksom, det gjorde han visste och det är så här. Okej, okay, men då har du ju dels skjutsen om att du börjar styrketräna igen som vilken ren person som helst, hur kroppen sväller till eh, om du också har varit väldigt stor. Men, men, men sen med grejer på det som det också kanske så, så hela den grejen var ju också då får man ju det, det är liksom så den när man liksom får helheten från den studien. då har ju blivit väldigt mycket sen när man tittar på saker, okay, men som när jag frågar dem vad var deras PB och så för det att komma tillbaka till en nivå man har hållit är ju ganska mycket lättare än att bryta ny mark. Ja, men verkligen. Det är, det är rätt ovanligt att man rapporterar det. Men jag såg det i någon, någon studie för typ ett halvår sedan och så här, reagerade lite att wow, det här är sällan jag ser att det står ja. att vad de uppgav som sitt PB med. För det brukar alltid bara vara att man testar alla och så. så här, Kolla det hur där är ju, det är. är ju ett väldigt, från mig, jag tänker det är ju ett jättebra sätt ifall du vill eh, alltså, typ så här, sälja en idé eller någonting att visa. Ja. Men hur bra ja, men det, är de här som här Som i våra program, vi körde lite tester under både du och jag har gjort. Alla ökar ju alltid så här 5 10 liksom om de kör igenom ett ja, 6, -6 -program, ja, liksom. Och det är ju ja. bara för att ah, men du har gjort regelbunden träning och du testade hur stark du var liksom i början. Så här. Att det... du, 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 har ju, du testar hur stark du är i början. Du hoppar på ett program du någonstans har fått bestämt att du vill hoppa på, förmodligen för att du ja. har en drivkraft och du, du, du vill testa. Det är därför de här programmen inte ökar 6% varje gång året om. Nej, precis. <laughs> så, så är det, så det... Men... Men det är också lite så här, lite befriande för då kan man inse att okej, okay, om jag bara börjar träna regelbundet så kommer jag förmodligen bli bättre än vad jag var före jag gjorde det liksom. Ja, det är så det är där man vill falla tillbaks falla tillbaka på hela tiden. Det är därför jag har sett också vissa som hoppar på de program jag har. De ökar inte första gången för de kommer från regelbunden träning ja, ja. alltihop och typ så här, Det kanske är för lite träning i relation. Ja. Det kanske är väldigt likt det de har gjort fast det är mindre och då blir det mina. Sen när de kör liksom en gång till, men då kan det liksom svara och så vidare. Ja. Så det där är ju jättemycket en kille... Eh, nu kom jag kommer inte på namn, han, han, jag tror han tävlar för, för Malmö klubb eh, Och han kört, så här program jag har och du vet ökade så gott som ingenting. Fyra program av eller så här, fy, jag tror han körde fyra vänner med två olika program ökat ingenting. för haft en dialog men så körde han där något program det senaste och då han man en två halva eller något från att stått väldigt still väldigt länge och då blir en två halvan värt någonting. Mm. Men det var också så här intressanta frågor. Han bara ökade ah, jag jag två och halv vid det tillfället. men det var också så här. Jag tror han sett att han hade ett all time pb på 175 och så gjorde han körde ett program om det var 10 gånger 10 så gjorde han 172.5 Sen körde han ett annat program, men om han körde om det, men då kom han. Jag tror det var att han bara kom tillbaka till samma <laughs> för han hade ju tappat, så han <laughs> ökade ju aldrig någonting egentligen. Det kan vara att han kan köka sitt pb med två och en halv, men då var det två och en halv över fyra program. Så över tid. Så, ja. så, mer eller mindre. Då är det så här, för jag tror diskussionen var så att han sa att jag kan talt och, och sen när jag frågade detaljerna så var det så. Här, men du har inte ökat två och ett halvt. Då bara, tillbaka till det du var innan, vilket är så här. Ja, och det, det, ja det, det är ju liksom man fick kolla Det är liksom alltid mycket man kan. Galenskapen efter sig var en bra låt. Som handlar om det. Då är det visserligen riktat till politiken men de sjunger att med, med liksom. Jag kommer inte ihåg texten exakt, men han har varit med. med, med med stapeldiagram så kan man få, få fram vad man vill. Ja. Ja, men det är ju klassiker nu. Vi satsar 100 miljoner på vad det nu är. Och så, ja, ja. Förra året var det 200 miljoner. Ner 100 miljoner. nej Det är mycket med det där. Men, men ja. eh, jag tycker vi, vi, det nödvändigtvis jag ville prata om har vi inte pratat om så mycket. Nej, men vi gör det. Vi, vi gör det. Ja, du taggar för det. Jag var ju så jättenöjd. Men, vi gör, men det, det jag skrev till om i alla fall, det var eh, Ja, men då, att komma tillbaka till träning mer eller mindre. Ja, precis. Äh, Efter uppehåll, ja. långt eller kort. Är det du, du har, det du som har är kul med det är att då, då landar man liksom lite i olika så här, principer som har med träning och anpassning att göra. Att det är lite, lite lärorikt nästan att kika på just det som händer där tycker jag. Mm. Då? Om, man, om man har haft ett uppehåll, Tänk, snackar vi långt eller kort uppehåll eller både och? Eh, om, vi, om vi fokuserar på kanske först så här, ett par tre veckor. Ja. För, för Förkylning, är... jul och nyår. Ja, jag tycker det är tillräckligt det. långt för att ändå man ska tappa all tolerans ja. för det, det första som man måste kika på är ju, vad för slags uppehåll är det? Har man varit tio dagar influensa, ligga i soffan, kanske inte ätit något flera dagar i rad där och liksom knappt rört på dig eller har du varit tio dagars uppehåll för du har varit och fjällvandrat? Liksom. Det är en otrolig skillnad. Så här, eller har du bara inte tränat för att du... Ja, exakt. Men du har ändå så här, gått till jobbet och liksom ja. stått på fötterna, du har ätit normalt och sånt. Så det, det där är en jätteskillnad. Och är det, om vi snackar fallet att du verkligen varit så här, sängliggande, då får man börja ännu lägre ner. Liksom. För det, då kan man förfalla och stelna till rätt fort. Men det mer normala är väl så här, alltså lite förkylning och så lite jobbstress och så rinner ut lite i sanden och sånt. där- liksom. Och det, det första som händer och det största som händer det är att musklerna och även lite andra vävnader tappar ju all sin tolerans, eller en stor del av toleransen. liksom. Att de är nästan lite som nybörjarmuskler igen. Att om du går och tränar kommer du få jättemycket träningsverk, du tål inte så mycket, det är lätt att få en liten sträckning eller något sånt där. Du har liksom tappat hela den här det skyddet som man brukar kalla för repeated bout-effekt effekt då i träningen. Att om du gör ett träningspass så till nästa pass så tål du jättemycket mer utan att få liksom några skador i musklerna och sånt där. Och det är det man tappar väldigt fort egentligen om man tränar. Däremot din styrka kan du hålla kvar ganska bra. Den kanske bara minskar några procent och särskilt om du gör ett pass kanske du nästan har tillbaka allting. Så det kan bli en sån missmatchning där att du har väldigt ovan vävnad, men du är ganska stark fortfarande i förhållande till liksom det som musklerna har ändrat sig. Och det behöver inte vara att du tappat så mycket muskelmassa, utan det kan vara att de är, de är lite mjukare liksom och inte lika vana. Man är inte stichel. Nej, men exakt. Tornos. Och Det gör ju att det här kan bli en ganska så farlig period om man inte vet det här. för du kan ta i och träna nästan normala pass, men du har jättestor risk att liksom dras under dina muskler. Jag säger jag slarvigt, inte det man gör. Men jag men Ja, att det, du ja, de, kan träna alltså. mer och tyngre än vad du dels är redo för och även nummer två behöver. För det är precis som att det liksom din tålighet har gått ner, så också ditt behov av träning blivit jättelågt. Så det räcker med ett pyttelitet jättelätt pass för att nästan få så här maximal anpassning efter det passet. Och så kan du träna lite mer sen och så, liksom, så rullar det där igång. att Du måste inte göra tio sätt, det räcker med två sätt kanske. Och det är liksom nästan optimalt och det är jättelåg risk att göra det. Så att man får börja väldigt lätt och väldigt lite liksom och börja ja, men bygga upp det här skyddet i musklerna igen. Nej, men det där, är ju, och det där är ju, jag tycker du beskriver det bra och jag tror att alla som har gjort de här grejerna känner igen sig i det. Men jag tror det känns inte som alla är så analytisk alla gånger för man gör lite för mycket samma sak, alltså verkligen går in. Och jag brukar säga det att även om du har ett uppehåll, vi säger nu som vi ser, tre veckor exemplet då, då tappar man inte så mycket styrka. Men vi ser att du har varit borta i. I, i eh, två månader så din styrka har tappat lite så ser du så maxar du så ser du första passet och ifall du bara maxar första passet, då kan du komma undan med inte så mycket träningsverk, om det bara liksom är en och knappar man in då samma max i samma program man körde innan och kommer tillbaka till nästa dag och ska köra, då kommer man inte klara det. Alltså, man kanske klarar första passet, men som det, det blir för mycket träningsverk. så även ja, det, det, är, och det. är onödigt mycket träning ja, och man kan inte göra den procentuella jämförelsen. Att, ja, men mitt 1 är lägre bara. Samma utan det, det, det minsta man ska bry sig om det är ju ett är kanske utan det är allt annat. Yeah. Ja, det, det, är ju, det är ju ren volymtålighet. Hur många set, hur många reps på vilken vikt? Liksom? Och är det något tillfälle som det verkligen kan vara bra att så här, ja, men skriv ner och bestäm dig för hur mycket du ska göra, då är det i den här fasen att yeah. ja, men jag gör tre gånger fem på en riktigt lätt vikt idag. Nästa pass så antingen gör jag fyra gånger fem på samma vikt eller liksom tre gånger fem på en lite tyngre vikt. Så man så här bestämmer lite grann. Det är som att komma tillbaka efter en skada, att man kan behöva ha rejäl struktur för att inte bli för ivrig och dra iväg. Liksom. Att man bestämmer att ah, men jag ska öka 5 kilo i veckan nu i tre veckor och sen ser vi liksom vad jag gör där. Eller man behöver ju inte stressa heller för det kommer ju så av sig själv och det, det känner jag för. Jag hade en uppehållning på två och en halv vecka och så körde jag bänkpress, körde samma körde samma pass, samma vikter och så gjorde jag så många rätt jag kunde. Jag hade tre sätt så första passet. Då fick jag ha tre dagars vila efter för att jag gjorde tre sätt, alltså till fail eller, eller, eller max, mer eller mindre till fail så många reps jag kunde, då blir det ju en log. då fick jag tre dagar vila. Nästa pass, då räckte det med två dagar vila. Och passet därefter, då räckte det med en dags vila. Och när jag har gjort då fem pass, då kände jag efter femte passet att nu har jag ingen träningsverk, Men för Nej. när jag gjorde första, då hade jag allt träningsverk ja. ha. Och där är liksom, då kan man säga att den approachen jag hade där, den är kanske inte det jag rekommenderar, men jag vet vart jag ligger och jag vet vart jag har så jag kunde göra det. Ja. Men det var så här också som att jag gjorde exakt samma sak. Jag hade inte progression där, men jag behövde inte ha en progression. Jag tog ut mig. Eh, och, men, men som du säger, det kan vara att man kör liksom ett sätt till på en vikt eller en rep till eller samma. Resa. Det, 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 man behöver ha väldigt, väldigt lite. Eh, man behöver ju typ bara Ta närvaro i gymmet nästan. Nästintill liksom. Det är, och det är bra att veta om det, för annars kommer man få lära sig det den hårda vägen. För det är sagt, det är lite av en högriskperiod. Mm. För man är för stark för sitt eget bästa ja. på något vis när man kommer tillbaka där. Och man, man har för bra rutin också. Att man, kan, man är van vid att köra sitt 90 minuters pass ja. eller vad det är. Liksom. Men det är alldeles för mycket. Det ska ta en kvart bara. Ja, ja men ver verkligen. Ver och det var också liksom som eh, jag hade en idé första passet tillbaka vad jag skulle göra. Och sen så att jag hade skrivit upp och då var det bara ett sätt per övning så att jag hade skrivit upp åtta övningar. Jag gjorde fem och ja. då var det så att motiveringen jag hade till mig och han jag tränar med som också haft upp på Jag sa att det finns ingen anledning till att vi ska göra de här andra fyra övningarna som tar ja. samma muskelgrupper för de har redan fått mer än vad de bättre ja, ja, visst. Så vi, vi kan gå hem nu. Ja, och någon då som har mentaliteten att om jag inte liksom ligger som en svettpöl på golvet efter ja. varje gymbesök. Alltså, någon som har den inställningen kan ha rätt svårt för det här, att det tyvärr, men dina första pass tillbaks, måste vara jättelätta eller bör vara mm. väldigt lätta. Ja, liksom. det... Gör något annat då om du vill, stå på liksom, stairmasten efteråt om du vill men och den där minan måste man ju gå på någon gång själv, för man kan ju inte höra den riktigt. Nej, ah, Exakt. Så jag nu när jag kodar faktiskt, jag skriver alltså, mer noga än någonsin annat, jag skriver upp liksom före, det här är vad jag får göra, jag får inte göra mer nu, liksom, mm. utan är ute till gymmet sen. Mm. <laughs> för då vet jag att då kan jag så snart som möjligt börja träna igen. Liksom. Och det är det som är målet, att komma in i riktig träning igen. Och då Ifall bara då... så här, korta ner den stegen så får mycket ja. att göra. Och nu har vi pratat om principen bakom det här, liksom hur man ska mm. tänka. För man behöver ha en vägledning, ett komma tillbaks in i gymmet-program eller så. Finns det något sånt i den här appen? <laughs> det, det, det finns ett sånt i den där appen, det, det är Filip det. som gjort det. Så jag, tar in, jag svarar inte för kvaliteten. <laughs> Nej, det är säkert bra. Men det, det är som, som Filip brukar uttrycka det, en glorifierad uppvärmning är det man ska mm. göra ungefär. Ja, men, och det är det som, det är det som behövs. Så, och, och, så det här kan man då sitta man i en sits där man har tränat tidigare. Man kanske av att sluta för att man sjuk länge inte kommer tillbaka eller andra anledningar inte tränat. Då finns det ett sånt program att följa i appen. Ja, men, och, och annars så är det ju liksom. Alltså, grunden är ju gör alla antingen då, typ de övningar du brukar göra eller om du behöver ett styrketräna generellt. Gör ett press, en drag, en knäböjning och ett, liksom en, en, en marklyftrörelse ja. gör de, gör en, två eller tre lätta sätt med typ hälften av ditt max i oh, mellan ja. fem och tio reps, någonting sånt där. Oh, oh. Långt ifrån fail, bara så här känn in och låt musklerna vakna till lite. Ja, liksom. men lite alltså så här, gör man en femma, att det är marklyft, gör man en femma på 50 procent av max är inte att träna med bra. Du, du kommer liksom det, det kommer kännas jätterörigt, men det kommer vara tillräckligt. Ja, mm. men exakt. Och för mm. vissa så här, för Jag är ju en sån person som kan ta det härifrån så gör jag, jag, men många är ju liksom. Jag är inte en app-människa med träning. Er app har, folk, den har hjälpt jättemånga och jag, jag är ju inte det. Jag har försökt använda den, jag, men jag kan inte sitta med en app. Det är bara liksom, jag, är inte, jag kan sitta med ett block och skriva. Men för vissa är ju det en jätteboost att ha, även i det här skedet. De ska gå till gymmet och bara få klicka. Liksom, då kan det vara bra att man vet att det finns en app som ett verktyg för det. Jag kan tycka att jag börjar få mer förståelse för att det är fel på folk. <laughs> att folk inte <laughs> tänker som mig. Men, men, och jag tänker så här, men varför måste du ha en app? Det är ju så här, för Jag kan se vissa, de fastnar, liksom, de lägger en överfokus liksom, på vissa saker. Så, men För någon kanske det är den som jag upplever överfokus på att sitta och grotta sig i appen och titta på. Det är kanske är det som gör jobbet. Ja, alltså det, jag vet bara, som för min del, så är det ju... Jag... Alltså jag brukar liksom välja något av våra program. Det är jag som har gjort de flesta styrkelysprogrammen så det brukar bli något av dem jag har skrivit. Och det är så här inte för att det är det magiska programmet, utan det är bara för att jag vet att då kommer jag ha det i telefonen och jag kan bara bocka av och så står det nästa pass vad jag ska göra. Så att det, liksom, det förhindrar mig från att sabotera för mig själv genom att göra jättedumma pass eller byta strategi varannat pass eller vad, som, vad det nu är. Liksom. Att det, det är bara så att det är något att hålla sig till. Och det är det som jag tror är den stora vinningen för de allra, allra flesta. Eller som liksom i, i vilken studie som helst där du testade träningsprogrammet, ja ah, men du har fått in folk till gymmet och någon står och tittar på när man lyfter, liksom, det räcker för att väldigt många ska bli starkare. Så. Det där är också någonting, alltså, bara, vi ska ta innan vi släpper det, bara, vad he, vet du vad det här kom igång träningsprogrammet heter i appen? Det heter typ så, komma tillbaka efter sjukdom. Ja, eh, då då får man kika eh. på det ifall man, ifall man är intresserad. Men, ja, men det där du säger också, att folk tittar på en när man lyfter. Som jag säger, jag tror ju att jag har inte riktigt den där, jag kan träna själv alltihop och det funkar bra. Så jag har ju, det finns saker som jag inte förstått. Så här. Varför säger man att man lyfter med när någon tittar på? Varför? Och sen har jag liksom insett det när det kommer till, till tekniska bitar, att jag kan ha, träna någon på distans och så säger jag, du ska det här, det här, det här, det här, det det går inte in och jag, min kommunikation i text då, eller video eller vad det nu är, det, den funkar inte. Så ses vi, de börjar värma upp, de börjar lyfta, det börjar bli vikt på stången jag står och tittar på dem. Jag säger inte ett ord, jag har inte en kommentar. Men alla de här sakerna jag har försökt få dem att förstå kanske i månader över text och video, de löser dem av att jag bara står och tittar på dem. Yeah. Och jag, blir, jag är lika fascinerad som jag är förbannad över det här fenomenet. Yeah. <laughs> jag förstår inte var är. För jag, jag har i alla fall inte märkt med mig själv att jag har det, för jag är liksom okej, okay, jag ska göra det. det, det. Men, men det där är ju en jätte, jättefenomen som jag tror man. Ju yeah. det. Det, och jag påminnes nu, de behöver inte Det behöver inte ens vara en person faktiskt. Där. Det räcker att tro att de är där, för jag tror det var när där här Maxa i bänk. Så en av mina så här mentala uppvärmningar under passet var att jag för mig. Ibland var det du och ibland var det Freddie Smulter som stod och passade <laughs> mig och tittade på och sa typ så här fan var lite viktig på. så ska du, ja. du inte fejla det här va? liksom. Ja. <laughs> Bara liksom shit, nu får jag skärpa Ja, nu står de och tittar här. Ja, ja men jag, ifall jag ska liksom vara något transparent och tänka till så just den typen av scenario, men jag kan hamna i scenarier. Eh, men det är lättare när det typ har varit tunga singlar. Jag kan hamna i ett scenario där jag är på en tävling där mm. jag är på någon. Tävling. Att du föreställer dig, menar du? Eller? Ja, att det, det, det kan vara typ ifall jag ska någon, Nu var det länge sedan, men det kunna kunna hända ifall jag har och då har det ofta inte varit när jag själv då är det att jag då kan det vara att jag är i miljö där jag hjälper någon här, någon där. Jag leker med min grabb samtidigt, ska jag lägga mig på bänken. Då blungar jag två sekunder och bara puff, tänkte liksom att det är på riktigt nu. Och sen när jag själv har jag inte det där problemet Men det, är liksom att jag måste därifrån bara. för ja, jag inte, ja, Fokusera liksom. Eh, ja, så. Men, men, men så det kanske inte är riktigt är det, men det är. Det flyttar ja. med samma sak. Men oavsett vad det är funkar så funkar det. Så, sen liksom eh, och sen tror jag där fastnar ju många. Tycker jag från mitt håll så, som inte är att den dragningen att när man överfokuserar på en sån sak, när man ska lägga tid på att tänka på att Fredrik smulter ska. Uh, nej, för det här kom liksom naturligt eller så. Här, det var inget jag ja. sökte utan det bara så här, dök upp så. Ja, nej, men då tror jag ju liksom mer att det, det liksom är på riktigt när man gör ett arbete för att åstadkomma en, en någonting. Då tror jag att det kan slå över ibland. Det, det kan göra det. Jag tror det kan funka också, men återigen lite så här don efter person. Det, något som är kul med visualisering, om man tycker det här är svårt, det är att det kan bli så här att man, man försöker se framför sig hur man klarar sin målvikt, 150 eller vad det nu är. Mm. Men så så, här, så blir det så här, som ett tics att man råkar föreställa sig att man misslyckas hela tiden. Att man, så här, man, råkar, man lyckas ja. inte föreställa sig att det går bra, utan det bara att man väntar in <laughs> att det går dåligt istället. Ja. Ja, det är men annars är det ju så här, det, det är ju, någon idrottare som har sagt det där för mig, om det var just i kraftsport, att Liksom när han väl lyfte vikten så hade han redan gjort det i huvudet i två år. Eller något sånt där. Ja men Det finns ju många, många som säger det här, som jag har lyssnat på också. Så, sådana som jag gillar, jag gillar, alltså jag, jag gillar det för mig, men jag tycker att folk lägger en väldigt övertro i det. Men många sådana som det som jag tycker är bra och vettig och säger det där så tänker jag på alltså, saken att jag vet och så till just vet man att de så, men inför den där, så Man kommer ofta ihåg när man har lyckats med något och så pratar man. Ja, om men det. precis. Ja, men exakt. alla gånger för man misslyckas. Men vad Hade du liksom? Du hade gjort samma sak då. Ja, Exakt. Va... Och Jag tror mycket att det har mycket med personligt att göra. För vissa är det helt irrelevant att hålla på med det här och för andra är det en stor trygghet. Liksom, eh, väldigt, liksom om man är neurotiskt lagd eller inte och så. Att det är väldigt skillnad. Ja, Nej, för, för det jag fastnar med det var så, okay, men, För jag har också liksom hållit på vid tillfällen tillfälle tänkte jag, ska. man hör det där och så lägger man ingen värdering i det utan man bara anpassar sig och kör på det där och sen bara ha det gick ju så sådär. Sen vet jag att jag bara omedvetet kom ifrån det där och mm. hela tiden börja fokusera på min träningsställning. Men vad när jag ska göra den här tävlingen? Vad kan jag förvänta mig? Vad är min kapacitet? Och det var det jag bestämde mig för och det betyder att jag kunde bestämma ganska sent på. och ibland tävlar man som Ibland kanske vikterna ändras på en tävling beroende på omständigheter då kan man inte ha bestämt sig att om jag ska lyfta den här vikten för då måste det bli fel. Någon mm. tänker också ifall du har tänkt att om jag ska lyfta 140 kilo sen, men nu ska du bara vara 137,5 eller 142,5. halvt blir du ja. uppjagad och rädd då? Ja, precis. Det är sånt där jag hakar upp mig på. Men det är ju så har man inte de spärrar, alltså de hacken, då spelar det ingen roll. Då är man ju trygg i, i det ändå. Men ja, nej, men jag tycker framförallt Jag tycker varit bra det här på slutet, men man ska komma tillbaka. Vi har fått mycket sagt. Jag tycker att det här är ett, sånt, ett fantastiskt avsnitt. Hur ja, absolut, det, här? det här var göd, alltså, trevligt. Det är inte många avsnitt och då är det inte har det inte att göra med gästen utan mig själv och dynamiken kanske. Jag tror nu är det så här. Det fanns saker att prata om. Vi båda ligger rätt i tiden för att prata om vissa saker. Så det blir enkelt så, men jag tror att det här kommer att vara ett avsnitt många får ut mycket av. Jag, hoppas. jag fick det i alla fall. Ja, jag fick jag fick, det också, alltså, jag fick mig själv bekräftad och det är det viktigaste för mig. Det är bra. Att, nej, men jag tror det att bara och sen att bara repetition Även om vi inte har sagt något nytt till varandra så blir det att detaljer i, i saker som man har glömt är så just det. det varför är jag, tänker jag inte på det där eller varför glömmer jag det där och så vidare. Med, med så. Ja, det enkla är enklare, det viktiga. Ja, nej, så, så jag, jag har fått en och en halv timme av dig här nu. Ja, det är bra. Det, och, är jag och jag fick det av dig. För, för, ja, är jag är väldigt glad för så får vi se det, här, det är så här. Jag har ju ofta när jag tänker att det här, folk, det här kommer folk gilla. Oj, oj, oj det blir inte så. Och sen något som jag är helt bara förbi mig. Det bara blir helt. Så vi får ju se vad responsen är på det här. Men om inte annat så kan vi försöka göra om någonting sånt här någon gång. Nu vet jag absolut du, du rör ju på dig. själv. Har ni poddstudio i Stockholm nu på kontoret? Eller? Det finns en där som som de använder. då. Nu har vi inte poddat på ett tag, men, men nu finns det. Annars sitter jag hemma själv. Men ja. hur, hur ofta är du i Stockholm? <laughs> det är en bra fråga. Alltså skulle sett snittet är kanske varannan månad. Målet Oj, är varje det är så månad. Det är så ja. det, nu samlas vi ju fler och fler av oss där. Vi är ju nio nu mm. av en, två, tre, fyra, fem här i Stockholm. Mm. Då får man se ifall det går att klaffa då. för då handlar det också om att du ska ha en teater. Men då är det att vi kanske fler som sitter och pod podcastar på varandra. Men, men för mig är det inte svårt. Vart ligger kontoret i Stockholm? Eh, ganska centralt. Det ligger på Upplandsgatan. Det är mm. en och en halv kilometer norrut eller två kilometer norrut från centrala. Liksom. Ja, men då så dör det för jag. Jag kan åka till Stockholm på en och härifrån På tåg. Så för mig är... ja, och deras vägnar säger att du är välkommen dit. Ja. <går> Bara dyk upp. Du <går> tänkte jag kokade dem, men jag tänker att, då, att man kan försöka klaffa den någon gemensam. Men, men, men det är om det är för den här gången i alla fall. Vi säger så. så. Ja, så tack, tack så jättemycket återigen. Tack själv. Lycka, <går> Lycka till med, med träningen. Bra. Detsamma, detsamma. Hej. Bye -bye.